Hej och varmt välkommen till detta seminarium under rubriken Anmälningsplikt. Vad innebär det i praktiken? Det här är en inspelning av ett seminarium som ägde rum den 29 maj i riksdagens andra kammarsal. På grund av en del tekniska problem i inledningen av seminariet kan vi tyvärr inte återge den inledande delen av seminariet utan jag som moderator kommer istället att sammanfatta första delen av seminariet för att vi därefter kan återgå till den ordinarie inspelningen. Så än en gång, varmt välkommen till detta seminarium. Under de kommande timmarna kommer vi att fördjupa oss i frågan om vad en anmälningsplikt innebär i praktiken. Jag heter Hanna Laustiola. Jag är generalsekreterare på organisationen Läkare i världen och tillsammans med Akademikerförbundet SSR, fackförbundet DIK Sako och IMER-förbundet har vi initierat detta seminarium som också arrangeras i samarbete med Miljöpartiets riksdagsgrupp, riksdagsledamoten Ulrika Westerlund, riksdagsledamoten Malin Danielsson från Liberalerna och riksdagsledamoten Malin Björk från Centerpartiet. Ni är varmt välkomna att följa med oss på den här dagen då vi kommer att belysa frågan om anmälningsplikten från så många olika vinklar som möjligt. Det handlar ju om en av den här mandatperiodens mest brännande frågor. En anmälningsplikt eller en informationsplikt som den också omnämns i en del dokument. Och jag vill också därför ge en bakgrund till den här frågan. Den har bestämts om i tidavtalet av regeringspartierna och deras samarbetsparti Sverigedemokraterna. Därefter har det skrivits ett utredningsdirektiv och frågan håller just nu på att utredas av utredaren Anita Linder. Och i utredningen som handlar om stärkt återvända, verksamhet- Den ska läggas fram den sista september i år och grunden i det som kallas anmälningsplikten är alltså ett utökat informationsutbyte mellan myndigheter så olika eh, kommuner och myndigheter i förhållande till polis och migrationsverket. Och i utredningen står det och jag citerar. Oavsett ställningstagande i sak ska utredaren lämna förslag på en reglering som innebär ett utökat informationsutbyte i syfte att stärka arbetet med verkställighet och försvåra möjligheterna att leva i landet utan tillstånd. Utredaren ska också analysera konsekvenserna av att införa ett utökat informationsutbyte och beskriva fördelar och nackdelar för berörda verksamheter. I uppdraget ligger också att undersöka vilka eventuella konsekvenser det skulle kunna få om en informationsskyldighet inte efterlevs. Vidare så står det i direktiven att vissa situationer kan behöva undantas från en anmälningsplikt om de till exempel skulle strida mot ömmande värden inom till exempel sjukvården. Det tydliggörs dock att inga verksamheter på förhand ska uteslutas från informationsplikten i själva utredningsarbetet. Och det fastslås även, och då citerar jag igen, att förslagen ska vara i enlighet med de internationella regler och konventioner som Sverige har åtagit sig att följa, bland annat Europakonventionen och barnkonventionen där barnets rätt till utbildning slås fast. Så vad skulle alltså en anmälningsplikt innebära i praktiken för de berörda individerna, för professionerna och för samhället i stort? Det är det vi ska fördjupa oss i tillsammans med våra eminenta gäster. Eh, och innan vi startar så ska vi eh, också höra som en introduktion en presentation av några enkätresultat som Jakob Lind, migrationsforskare vid Malmö universitet och ordförande för IMER-förbundet kommer att presentera. Han är även en av seminariets initiativtagare. Och de här resultaten från enkäterna är, är, är genomförda av några av de fackförbund som också finns representerade under seminariet. Så jag lämnar över ordet till Jakob Lind, varsågod. Mitt namn är Jakob Lind och jag är forskare på Malmö universitet och ordförande för im förbundet ime förbundet utgör ett forum för forskare och studenter och andra som är intresserade av att förbättra villkoren för forskning om och arbetet med frågor som rör internationell migration, etniska relationer, rasifieringsprocesser och social rättvisa i samhället. Jag har hjälpt Akademikerförbundet SSR ta fram en enkät som de skickat till 5000 av sina medlemmar som jobbar som socionomer i kommun eller region. Jag ska nu presentera några resultat från denna enkät. 1280 personer fullföljde enkäten. Ungefär hälften av dem träffar sällan papperslösa i sitt arbete. Men de flesta har någon gång mött en papperslös person i tjänsten som ni kan se här på skärmen. Migrationsministern uppskattade för ett tag sedan att det fanns över 100 000 papperslösa i Sverige. Den bilden delas inte av förbundets medlemmar. Lite drygt hälften av de svarande på enkäten valde att göra en uppskattning av antalet det finns i Sverige. Om vi bara tittar på fördelningen av deras svar så stämmer deras bild nära överens med de senaste beräkningarna som gjorts av forskare för cirka 15 år sedan. Nämligen att antalet papperslösa i Sverige ligger någonstans mellan 10 till 000 50 000. Så vad tycker Akademikerförbundets medlemmar som jobbar som socionomer i kommun eller region om förslaget om en anmälningsplikt? Fyra av fem är helt eller delvis mot förslaget. Här vill jag också kort inflika resultat från en enkät som DIK genomförde för ett år sedan bland sina biblioteksanställda medlemmar om vad de tycker om förslaget. 1691 personer svarade då. 93 procent av dem tycker att det var ett ganska eller mycket dåligt förslag. Åter till Akademikerförbundets enkät. Utöver inställningen till förslaget är stort, är det några ytterligare resultat som är intressanta att lyfta inför de diskussioner som följer här idag. Till exempel så har frågan om yrkesetik lyfts i debatten kring användningsplikten. 84 av Akademikerförbundets medlemmar håller delt, helt eller delvis med om att en informationsplikt strider mot deras yrkesetik. Lika många ungefär tycker också att Akademikerförbundet aktivt ska arbeta för att den föreslagna informationsplikten inte förverkligas. Mer än en tredjedel överväger att se upp sig och nästan en tredjedel ytterligare kan inte svara vad de kommer att göra om förslaget blir i verklighet. Om det införs sanktioner mot dem som låter bli att ange papperslösa så kommer 6 av 10 ändå inte ange papperslösa. På den här frågan var det möjligt att kryssa i fler än ett svar. Det är därför siffrorna summerar till över 100 000. Sammanfattningsvis visar enkäten att det finns ett mycket stort motstånd bland förbundets medlemmar mot förslaget och ett stort stöd för att förbundet jobbar för att stoppa det. Och om det införs så kan det antas leda till ett ytterligare svårigheter att rekrytera inom en redan pressad yrkeskategori. En majoritet av förbundets medlemmar kommer heller inte ange papperslösa oavsett vilket förslag som läggs på bordet. Och med det vill jag lämna över till Hanna igen som ska moderera vår första panel med fackförbunden. Tack så mycket Jakob. Då kan ni se programmet för resten av dagen här. Vi kommer ha flera olika panelsamtal och innan vi eh, övergår till den ordinarie inspelningen så ska jag sammanfatta eh, de första minuterna av den första panelen. Eh, de pratade under temat Hur påverkas professionerna och deras olika uppdrag av lagförslaget? Och på scen fanns Heike Erkers, ordförande för Akademikerförbundet SSR, Göran Arjus, ordförande för SAKO, Sineva Ribeiro, ordförande för Vårdförbundet och den precis nyvalda ordföranden för Skolledarna, Ann-Charlotte Gavelin Rydman samt ordföranden för fackförbundet DIK, Anna Troberg. Sammanfattningsvis var panelen rörande överens om några punkter och det var bland annat att tilliten i samhället riskerar att påverkas mycket negativt av ett sådant här förslag. Både tilliten i samhället i stort men också tilliten till de olika professionerna. En annan fråga som samtliga panelister tog upp var att förslaget står i strid mot de yrkesetiska koder och den lagstiftning som reglerar de uppdrag som olika professioner verkar inom. Det fanns också en oro för kompetensförsörjningen inom de olika yrkena i och med att förslaget väntas leda till en stor yrkes etisk stress just för att det står i strid med de yrkesetiska koderna och de lagstiftning, den lagstiftning som finns. Så det tog samtliga panelister upp. Därutöver fanns det några punkter som de olika fackförbunden ville lyfta mer specifikt. Heike Erkers från Akademikerförbundet SSR lyfte bland annat upp att det inte är så komplicerat egentligen vilket uppdrag socialsekreterarna har att förhålla sig till. Eh, individens behov står i centrum för deras uppdrag och alla människor har rätt att söka hjälp oavsett vem man är. Eh, grundansatsen i uppdraget är att hjälpa den enskilde. Inte ta hänsyn till samhällets behov i stort. Eh, man ska inte göra skillnad på människor och människor och alla människor har lika värde. Det förutsätter också ett sådant här förslag att sekretesslagstiftningen ser över. En annan poäng som fördes fram av Anna Troberg från fackförbundet DIK var att eh, över 90 procent av bibliotekarierna vill inte se en sån här lagstiftning. Eh, hur ska bibliotekspersonalen känna igen en papperslös person? Det var också något hon frågade sig. Eh, och konstaterade att det inte var någon som representerar det här förslaget som har kunnat svara på den frågan. Och hon kunde eh, också säga då att den här, det här förslaget därför riskerar leda till att vissa grupper misstänkliggörs särskilt. Sineva eh, Ribeiro från Vårdförbundet lyfte upp att eh, vårdpersonal har i uppdrag att vara patienternas advokater. Att se till att de får den vård som de faktiskt har rätt till. Och, eh, hon frågade sig också vad som händer för samhället i stort om man tänker på till exempel pandemin och hur, den, hur viktigt det var att inkludera alla grupper i samhället under pandemin för att kunna skydda samhället också. Och vad händer om man inte tar hänsyn till det då? Eh, ann Gavelin Rydman från Skolledarna poängterade att eh, det här förslaget krockar mot allt de står för. Att rätten till utbildning gäller alla barn, eh, inte bara några. Och, eh, Göran Arius från Saco som representerar 21 förbund med nästan en miljon medlemmar konstaterade också att samtliga 21 förbund är emot det här förslaget. Han sa vidare att eh, de inte yttrar sig i migrationspolitiska frågor och att det är viktigt för dem att upprätthålla rättsstatens principer. Men han menade på att det var viktigt att se till proportionaliteten i ett förslag som det här, det vill säga att väga eventuella positiva effekter av ett förslag mot de negativa konsekvenser det kan ha, där han var helt övertygad om att de negativa konsekvenserna i det här fallet skulle väga mycket tyngre än de eventuella positiva fördelarna. Och där var ju frågan om då tilliten i samhället Eh, återkommande som sagt, men även arbetsmiljön för redan pressade yrkesgrupper som han menade riskerade att förvärras. Eh, slutligen lyfte även Heike Erkers upp frågan om eh, detta med en anmälningsplikt kunde vara en Pandoras ask. Hon menade på att både hon och Akademikerförbundet SSR är övertygade om att detta är bara ett första steg på någonting och att när vi har öppnat den här dörren, vad kommer här näst var en fråga som hon ställde sig. Eh, vi vet inte helt enkelt vad som kan bli nästa steg i vad hon benämnde som ett angiverisamhälle. Det var en sammanfattning av de första minuterna och vi ska nu övergå till den ordinarie inspelningen från riksdagens andra kammarsal. Och Tittar man på de förslagen som ligger nu om vandel och andra delar så, så... måste ju det hanteras av någon. Och Det är våra socialsekreterare eller, eller så är det vårdförbundens sjuksköterskor eller så är det bibliotekarierna hos dig Anna. Eller skolledarna på skolan. Och det här gör ju att professionen, apropå yrkesetisk stress, så tänker jag nog att den yrkesetiska stressen ligger nog inte enbart kopplat till hur ser en papperslös ut och vem väljer jag där? Hur ska jag hantera det? Utan i det, vad är det för samhälle vi går in i och är jag beredd att jobba i det här? Vad borde jag göra? Vad vill jag göra annat istället? Och det här är en jättefarlig väg att gå om vi vill ha ett starkt demokratiskt samhälle som bygger på tillit och tillit till det offentliga som bedriver sin verksamhet utifrån yrkesetiska principer med god kvalitet och liksom en väldigt hög eh, liksom moral i det. Då eh, har vi ju an, en, annan för, en annan situation, då kommer vi sitta och ha en annan debatt här om två, tre år. Eh, hur kunde det ha gått så illa? Men, men jag liksom, där vet jag att våra medlemmar befinner sig och det här är en allvarlig situation. Senior Beiro. Tack. Jag, förutom att hålla med alla mina kollegor här uppe om att det handlar om tillit, det handlar om en kompetensförsörjning som redan är svår, det handlar om, om att det får en negativ påverkan på både anställning och arbetsmiljön och vem som ska göra det här och hur detta ska göras så tänker jag att det är också urholkar värdet av legitimationen. Alltså, vi kommer att behöva lyfta massa fler lagar om det här blir till. för att I legitimationskravet så ligger det väldigt tydligt att jag ska ge vård till den som behöver det mest. Och det spelar ingen roll om det är en sjuksköterska, en barnmorska, en biomedicinsk analytiker eller en röntgensjuksköterska. Eller en socialsekreterare eller en bibliotekarie. utan Vi har att liksom, i legitimationskravet, att att ta den som har behovet, det största behovet, den ska få det först. Och det innebär att man kommer att behöva lyfta legitimationskravet och de lagstiftningarna vi har där, hälso och sjukvårdslagen och andra lagstiftningar. Så att det här är inte bara en lag du kan lägga till i det vi redan har, utan jag tror att det kommer att lyfta många saker i Pandoras ask kring vad innebär då legitimationskravet? Vad innebär det att om en buss med 50 ungdomar krockar, vad ska jag göra när jag kommer fram som ambulanssjuksköterska? Ska jag faktiskt inte göra det min legitimation säger att jag ska göra, ge vård till den som behöver det mest just där och göra den bedömningen? Vem ska då kontrollera vad det är för barn eller ungdomar som kommer med den här bussen. Så att du, får, du får den där etiska stressen av att det läggs på saker som skapar otillit till våra legitimationsyrken. Det där tror jag är ganska viktigt utifrån vad är kärnuppdraget för det samhället vi bygger och som Göran så tydligt sa. Um, det blir också, tror jag, ett problem på arbetsplatserna, för det kommer att skapa misstro mellan kollegor, som jag tror inte gynnar de här verksamheterna och som inte gynnar svenskt samhälle. Eh, idag vet vi alla att när vi är på akutintaget så vet vi vad vi har att göra. När vi är på en flossningsklinik så vet vi också vad vi har att göra. Eh, det här kan skapa helt andra dialoger som jag tror inte kommer att gynna det här samhället. Tack! Anna Troberg, varsågod! Mikrofonen. Två gånger. Jag vill fylla i två saker. Det ena är det här med tilliten till samhället som ni har varit inne på, på olika sätt. Och det är så oerhört viktigt. Det tar lång tid att bygga upp tillit och det går väldigt, väldigt snabbt att rasera. Våra biblioteksmedlemmar jobbar på, på det ställe där flest människor går för att söka information. Och information att ha tillgång till information är så oerhört viktigt för, för alla. För att kunna ta del av det samhället har och kunna veta var man ska ta vägen. Jag har en fråga om något slag. Vem, vem kan jag vända mig till? Det är ganska många som kanske går till biblioteket först innan de kommer till någon av er. För att man vet inte vad man ska ta vägen, men man kan få vägledning där. Vi vet också att när det kom väldigt mycket flyktingar 2015 så var det väldigt många som tog sig till biblioteket första andra dagen de var i Sverige. För man haffade första bästa svensk man hittade och sa var, var kan jag få information? Och svenskar, eftersom man har väldigt hög tillit till biblioteket, svarade “gå till biblioteket”. Och man gick dit om man fick hjälp. Det vore förfärligt om man inte skulle kunna göra det framöver. För Det stryper en viktig funktion. Jag skulle också vilja ta upp det här att man har diskuterat undantag till anmälningsplikten, att vissa yrkesgrupper skulle undantas. Och då är det kanske framförallt vårdpersonal och skolpersonal som man har pratat om. Och där kommer ju inte våra bibliotekarier. Men jag tänker att det är jätteviktigt att ha en bred solidaritet i de här frågorna. Att undantag, ja det, det, det kanske löser det omedelbara problemet för vissa yrkesgrupper med att man slipper anmäla. Men det löser inte grundproblemen med förslaget. Att man misstänkliggör väldigt många människor. Att man förstör tilliten i samhället. Att man, att man slår sönder någonting som vi har byggt upp under så lång tid. De negativa effekterna kommer vi att få även om man gör vissa undantag. Och jag är väldigt glad över att vi har sån, sån facklig solidaritet i de här frågorna. Jag har inte sett, sett någon yrkesgrupp som eh, har varit väldigt tydlig med att man skulle nöja sig med ett undantag. Utan här är det en bred enighet. Så vi är eniga inom facket men vi ser ju också en historiskt bred enighet i motståndet mot det här förslaget. Vi har till och med regioner och kommuner som är mot förslaget. Vi ser religiösa samfund som är mot förslaget. Det är så många aktörer som inte vill se det här. SKR är emot det, det är inte jätteofta som vi står på samma sida som SKR. Men det är också besvärande om man från politikens håll inte hörsammar det här jättebreda historiska motståndet. för Det säger faktiskt någonting och att inte lyssna på det, det är också ett demokratiskt problem. Tack! Jag hade faktiskt tänkt att vi skulle övergå lite till frågan om undantag. Just var det det du ville komma in i Heike Erkers? Jag tänkte bara säga, vi får inte glömma när det gäller socialtjänsten, så har socialtjänsten varit utsatt för Sveriges absolut största desinformationsattack. Att då lägga på en anmälningsplikt, jag skulle vilja säga att då gräver vi en grav för svensk socialtjänst. Det kommer inte att fungera. Och här har politiken ett ansvar. Vill man något med socialtjänstlagen, precis som Sineva lyfter här, den lagstiftning som vi faktiskt har, och nu kommer man förhoppningsvis få en ny socialtjänstlag, då behöver man leva upp till det. Och där, där tänker jag så här, att där har man ett ansvar med politiken. Jag vill också hålla med Anna, och jag tror att vi är överens allihopa, och har du också sagt det flera gånger, undantagen är ju det som bekräftar regeln. Det är en livsfarlig väg att gå. Men det handlar inte om att vi är emot att polisen, migrationsverket eller de myndigheter som redan har det här uppdraget har det uppdraget, självklart. Men våra medlemmar, våra professioner, ska inte vara en del en förlängdare med det här. Tack. Ann-Charlotte Gavelin Rydman ville komma in. Tack. På tal om tillit. Risken att anmälningsplikten kommer att innebära att föräldrar väljer bort utbildning för deras barn kommer att bli direkt kontraproduktivt för vårt samhälle. Det finns ingen rimlighet att lägga ett sådant här förslag till anmälningsplikt på de som är närmast våra barn och elever. Och, eh, vi får inte heller glömma bort att vi som arbetar i skolan och ansvar för skolan också har ett tillsammansarbete med både bibliotek, elevhälsa och socialtjänst. Och, eh, det här kommer att skapa en stress och eh, relationer mellan de här olika yrkesgrupperna kommer inte att gynnas av ett sånt här förslag. Och framför allt så kommer det inte att gynna våra barn och elevers rätt till utbildning. Tack. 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 Jag tänkte lite om det var någon mer också, när jag varit inne på frågan om kompetensförsörjning, men om det är någon ytterligare i panelen som vill utveckla något kring den frågan. Anna Troberg, varsågod. Ja, jag kan bara säga att det, det är redan ganska stor brist på bibliotekarier runt om i landet. Och nu har regeringen, väldigt, som vi är väldigt glada för, aviserat att man vill bemanna skolbiblioteken. Och det är jättebra, men det innebär, innebär att det blir en ännu större brist på bibliotekarier. Och om man då inte kan möta upp det med fler utbildningsplatser och rimliga arbetsförhållanden där man då till exempel inte åläggs att ange människor som kommer till biblioteken så kommer man att få jättestora problem att få tillräckligt mycket bibliotekarier till alla bibliotek som finns runt om i landet. Och så det kommer ju också att drabba allas tillgång till bibliotek. Mm. Göran, viftade du? Ja, jag tänkte bara, du var inne på undantag. Jag tror man också bör fundera på lagskrivning. Hur man ska definiera de här undantagen. Är det vissa yrkesgrupper som ska undantas? Är det vissa verksamheter som ska undantas? Var går gränsen för en viss yrkesgrupp? När tillhör man en viss yrkesgrupp? Ibland är det tydligt men det är inte alltid tydligt. Jag har svårt att tro att den typen av liksom lista på verksamheter eller yrkesgrupper, att den då skulle kunna bli fullständig eller tydlig eller möjlig att använda i någon form av rättskipning efteråt. Och det här tror i alla fall jag, att det blir väldigt svårt att skriva fram en sån lag som passerar lagrådet. Det får jag se. mm, men jag tänker det här med kompetensförsörjningen och både det fler här som har lyft arbetsmiljön och anställningsformer, men jag tänker också att det påverkar också negativt arbetsinnehåll, innehåll. Fler arbetsuppgifter utöver kärnuppdraget, vilket jag undrar om hur vi ska klara överhuvudtaget. Anser också att det blir oklart, det kan bli väldigt oklart vem som tar ansvar för de här nya arbetsuppgifterna, när det läggs på. Det skapar en etisk stress. Eh, risk för att också arbetsgivarna ser sig skyldiga att vidta åtgärder mot välfungerande medarbetare i vanliga fall. Och hur man ska liksom hantera det på en arbetsplats. Eh, ännu mindre resurser för huvud, äh, huvuduppdraget. Och jag tänker någonstans att i sjukvården har vi haft väldigt svårt att kommunicera med varandra eh, mellan olika sektorer, eh, kommunal vård regionalvård och privat vård. Och vi kan inte ens ibland kommunicera mellan olika kliniker på samma sjukhus. Hur det här ska fungera har jag väldigt svårt att se. Men jag förstod när vi hade det här samtalet sist att nu skulle det minsann bli någon AI-lösning på det här. Och då tänker jag att det finns mycket annat att lägga de pengarna på, faktiskt, för att få det som inte fungerar idag att fungera. Men också att det faktiskt är en stor risk Både det visar SSRs och även Annas undersökningar på medlemmar, att man kommer att bryta mot den här lagen för att den går helt emot vår professions och legitimationsansvar, våra yrkesetiska koder. Hur ska samhället hantera det om vi allihopa nekar till att, att, att få ihop det här på något sätt? Och jag tänker, det är så tydligt, Sverige har skrivit på och under så många konventioner om att rätten till vissa saker i ett samhälle är rätten till att få vara en del av det samhället och det gäller alla. Både FNs barnkonvention men andra konventioner. Och Någonstans där så är vi inne i den här jätteviktiga frågan om att röra runt i allt, allt det som bygger ett samhälle. Och vad kommer det att innebära för det här samhället? Det har vi också tryckt på några, några stycken här. Jag tror att det blir en försämring för oss allihopa faktiskt. Så att Jag tror att vi har väldigt många kollegor av oss allihopa, som finns här uppe på scen, som, kommer, som inte kommer att acceptera att den här lagen går emot min yrkesetik och min legitimationskrav. Och utifrån det så kommer man inte utföra arbetsuppgiften. Och det kommer att ta en del av samhällets resurser det kan man tycka, men herregud, det är klart vi ska följa lagen. Fast vi har valt ett yrke där en professionsetik faktiskt ska gå före enligt legitimationskravet. Det där är ganska viktigt att prata om, tror jag, i ett sånt här läge. Tack. När jag släpper in Heike så tänker jag, att det du berör här, Sineva, går ju lite in också på den här frågan om eventuella sanktioner eller påföljder om man inte efterlever det här som som ju nämns då i utredningsdirektivet. Så jag kastar bara ut den frågan till er allihop om det är så att ni vill beröra hur ni ställer er till den frågan. Heike, varsågod. Nej, men jag tänker så här, men Många frågor går i ett här nu. Kompetensförsörjning, absolut att det kommer påverkas, självklart. Och jag tror inte vi kommer se samma kö till socionomutbildningen som vi har idag. Om man nu vill jobba, om man har tänkt sig det här som sitt arbete, till exempel socialtjänsten, eller vara kurator på skolan, skolkurator, eller kurator inom hälso och sjukvården som också tillhör oss, så kommer ju det bli ett jätteproblem. Det här är förtroendebranscher. Och Förtroendebranschen bygger på att medborgarna ska kunna känna tillit till professionen. Det har vi pratat jättemycket om. Men jag vill lyfta en grupp här som kommer att få särdeles... Som liksom verkligen prövas och stresstestas. Stress det är våra chefer. Och de pratar vi egentligen inte om, utan vi pratar om grundprofessionen som möter medborgarna i ett viktigt uppdrag. Det uppdrag som då ligger kopplat till en lag, en lag socialtjänstlag eller någonting. Men chefers situation att leda personal i en yrkesetisk eh, konflikt det är, det är nästan svårt att förstå hur det ska gå till. Så jag tror att att vara chef och ledare kommer ju inte heller vara det man står i kö för inom ramen för offentlig sektor där, där det här utvecklas. Sen tog du upp det här andra här nu, snabbt, om sanktioner. Ja, det förstår vi ju att man tittar på. För det är klart att man från politiskt håll vill ha in sanktionsmöjligheter. Att gör du inte det här så är det arbetsvägran. Då får du väl lämna ditt uppdrag. Våra medlemmar har ju svarat på att ja, men då gör vi väl det då. Socionomer har inga problem med arbetsmarknaden idag, de har en väldigt god arbetsmarknad. Det ser vi, vi ökar som mest på privat sektor just nu. Men här spelar man ju också ett väldigt högt spel, för ska vi ha ett väl sammanhållet samhälle där människor får hjälp och stöd i det de behöver, då behöver vi professionella yrkesutövare. Och då, är precis som flera har varit inne på, så fungerar ju inte det här. Men sanktionsmöjligheter, det ser vi ju och det förstår vi att politiken är väldigt intresserad av. Att, att lyfta in och det är väl en, en del i det hela. Det får vi ju ta oss an som fackliga företrädare och se hur ska vi kunna hantera det och lite som Sineva innan vilka lagstiftningar står över vad i det här? Eh, Legitimationsyrkena till exempel. Lite så. Det har inte jag svar på. Tack! Tack. Eh. Ett ögonblick. Vi ska snart släppa in publiken för en fråga också. Jag skulle bara vilja ge ordet först till Ann-Charlotte Gavelin Rydman. Jag tänkte apropå det som Heike Erkers tar upp här med dilemman för chefer. Eftersom du företräder Skolledarna så tänker jag att det här kanske är något som du skulle kunna utveckla lite kring också. Ja, men precis som jag sa tidigare så ser vi inte att det är någon rimlighet att lägga anmälningsplikten på de som är närmast eleverna. Vi ser ju att det istället i så fall bör ligga högre upp i organisationen och skolhuvudmännen och inte på rektorer och lärare. Men vi kommer ju såklart inte att uppmana våra medlemmar att bryta mot lagen. Men hur den ska hanteras är ju någonting som behöver diskuteras. Men just den här administrativa delen som, som kanske tillkommer i det här uppdraget är ju inte till grund för att vi är emot förslaget. För vi har redan idag en arbetsmiljö där det inte finns förutsättningar för det uppdrag som både skolledare och lärare har. Så lägg inte på nya på de som är närmast eleven. Då ska jag släppa in Anna Troberg, sedan Göran Arius och därefter tar vi en fråga från publiken. Det här med sanktioner är något som återkommer väldigt ofta när vi frågar våra medlemmar. Man är väldigt orolig. Vad kommer det att innebära? Vilket stöd kan jag få och så vidare. Och det där, det är svårt att svara på eftersom vi inte vet exakt hur, hur, det, hur förslaget kommer att se ut. Men det är helt uppenbart så att det är någonting som är, är någonting man bekymrar sig för och också då, precis som du vinner på, framförallt chefer kanske som potentiellt hamnar i kläm. Men jag tänker att, att hela den här frågan den, den signalerar ju också hur man ser på olika yrkesgrupper. För här har vi högt utbildade Yrkesgrupper hög akademisk kompetens och erfarenhet som helt plötsligt förväntas göra någonting helt annat, som ligger helt utanför det uppdrag och den utbildning man har. Om man vänder på det och skulle säga till polisen, vi har en läskris. Nu lägger vi på er att också jobba med den här. Då, då, då fnissar alla såklart, liksom, för det känns så himla otroligt att man skulle göra någonting sånt. Och det är väl självklart att polisen skulle vägra att göra det. Ja, och det tycker ju naturligtvis jag också, för vi har yrkesgrupper som kan jobba med till exempel den här frågan. Men av någon anledning så är det så himla enkelt att säga att andra högt utbildade yrkesgrupper ska ta sig an uppgifter i samhället som överhuvudtaget inte ska ligga på deras ansvar. Så det är också någonting att, att begrunda. Hur ser vi på olika yrkesgrupper? Hur ser vi på deras bidrag till samhället? Det är också någonting som blottas i den här frågan. Tack. Tack. Göran så varsågod. Ja, tack så mycket. Jag, till att börja med vill jag säga att vi är helt emot hela det här förslaget och därför tycker vi att hela diskussionen om sanktioner mm. i det här blir, blir egentligen onödig. Men om man ändå ska Liksom, säga någonting om det, så talar man då om, om man antingen så ska man ha sanktioner på individnivå, då, det vill säga att den som faktiskt möter den papperslöse och inte anmäler detta skulle kunna utsättas för någon form av bestraffning. Det har vi varit inne på här, hur helt orimligt det är eftersom det strider mot de konventioner vi har skrivit under, de yrkesetiska reglerna och mot hela liksom yrkets idé. Då talas det om eh, att man ska ha sanktionerna på en administrativ nivå eller en, en huvudmannanivå. Och jag måste säga att jag tycker att det blir lika illa det. För vem är det som möter de här personerna? Det är ju knappast liksom kommunen som är huvudman eller, eller regionen som är huvudman, vem nu det är. så att säga. Utan det blir ju alltid en person. Och då blir det ju här, om sanktionen drabbar huvudmannen Ja, då har ju huvudmannen att fundera över de arbetsrättsliga åtgärder som man i så fall ska vidta mot de personer som inte har gjort det som förutsätts Så Jag tycker hela den diskussionen blir ett cirkelresonemang. Det här, igen, pekar ju på det helt orimliga i den här typen av lagstiftning. Tack så mycket. Då ska vi se om vi har någon fråga från publiken kanske. Ja, där framme. Varsågod. Nu ska vi se. Hej! Majlena heter jag, ordförande för Vårdförbundets studentstyrelse. Jag tänkte bara fråga lite, för ni var lite inne på utbildningen och, så där. och jag tänker att en anmälningsplikt kommer ju också på sikt påverka hur vi utbildar våra framtida socialsekreterare, sjuksköterskor, biomedicinska analytiker. Jag är sjuksköterskestudent själv och vi utbildas i våra yrkesetiska koder och att vi ska följa dem. Eh, men hur kommer det bli? Ska vi inte utbildas i våra yrkesetiska koder? Och hur kommer det påverka liksom, dels söktrycket men, men utbildningen? måste göra om hela utbildningen. Eh, ja, eh, vi ser ju redan nu att vi kanske inte alltid kan följa våra yrkesetiska koder på grund av en hög arbetsbelastning. Men det här blir bara ännu en faktor. Eh, och det tror jag är viktigt att ha med sig. Eh, ja. yes, Heike Erkers, ja, men Det är klart att det kommer påverka. Mm. Det, kom, det kommer ju påverka hur, alltså hur ska vi jobba med, oavsett vilket yrke det är. Det är inte bara det här, hur bemöter jag en patient, eller en elev eller en klient. –utan <clears throat> i, liksom, Om den första frågan är att kolla om du har papperna, eller om du tillhör en regnbågsfamilj, eller om du har bedrivit vandel. Om det är det som är början, då har ju du ett helt annat professionellt alltså Det är ett helt annat professionellt utövning. Du startar ju upp med någonting helt annat. Våra grupper är ju dessutom yrkesgrupper som till stor del har en väldigt stor problematik, problematik kring hot och våld eh, i sitt yrke. Så det är klart att det kommer göra det. Sen ska vi inte glömma att universitetet står ju också under det här. Så att universitetet behöver ju själva internt börja fundera på ja men vilka studenter har vi här? Är du en sån som verkligen ska plugga här? Nej, det är du ju inte. Jag tror att vi behöver anmäla dig. Så att det, det här kommer att bli liksom en, en sirap som lägger sig i samhället i alla yrkesgrupper inom offentlig sektor. Eh, och det tror jag att man funderar jättemycket på nu på universitetet. Dels kopplat till utbildningarna men också hur påverkar det universitetens inre liv? Lärare mellan studenter, gäststudenter, yes, allt, allt det här. Eh, så det har ju en högre dimension. Men utbildning, absolut, helt övertygad. Tack, då såg jag en fråga där från Annika Hirvonen, varsågod. Ja, tack. Jag är riksdagsledamot för Miljöpartiet och talesperson i migrationsfrågor. Jag reagerade på en sak i den här rapporten, i er enkät, så var det ju en liten grupp då i Akademikerförbundet SSR som tyckte att det här inte skulle vara ett problem, att man skulle ange. Och en reflektion som jag har, som inte har berörts, handlar ju om det här med tilliten kollegor emellan. Om man då blir skyldig att ange och någon vägrar. Och kollegorna, det kanske finns andra kollegor på arbetsplatsen som vill ange kollegan som inte vill ange och, och så vidare. Så jag undrar om ni har diskuterat det här i era yrkesgrupper och hur man ska förhålla sig till tilliten liksom kollegorna emellan. Ja, jag låter Heike svara först. Jag kan svara jättekort, nej det har vi inte, för precis som Göran säger så tycker vi att det här ska i papperskorgen. Men blir det så, då måste vi ju prata om det. Absolut, och jag tror din, alltså ditt resonemang med de här kedjorna, absolut. Det är klart att det påverkar, det var därför jag lyfte chefernas förutsättningar. Tack. Sineva, varsågod. Jag tror att det här kommer att skapa stora misstroende kollegor emellan, faktiskt tror jag. För det är precis som du säger, det är en kedjereaktion på arbetsplatsen. Det tycker att då följer vi inte vår yrkesetiska kod och så blir det liksom en diskussion om den istället för vad huvudproblemet faktiskt är, att vi gör en arbetsuppgift som egentligen inte ska vara vår, för det är det det handlar om. Så att jag tror att det här kan skapa stora orosmoln på våra arbetsplatser. och Vi har ju inte pratat om det, för vi vill helst inte ha det, precis som Mike säger. Men jag tror att det ändå nämns redan idag. Liksom. För vi får ju in, jag har hanterat sådana patienter och de registreras på ett speciellt sätt. Men har de behov, största behovet så får de vården. Det är ju det det handlar om. något sätt Och, och, då, och då ska vi inte göra så längre. Ja, men du vet, det, det blir, jag tror att det kommer att skapa stora problem på arbetsplatsen, faktiskt tror jag. Tack. Tack. Då ger jag sista ordet till Göran. och Därefter ska vi avrunda den här panelen. Jag tycker den frågan du ställer är otroligt relevant, för då kommer vi tillbaka till vad gör det med ett samhälle, när man har en skyldighet att anmäla andra människor? Jag tror att tillitskontraktet i samhället kommer att kraftigt rubbas, och vi har ju faktiskt sett i historien på samhällen där det finns utbrett eh, angiveri. Det har knappast varit den typen av samhällen som vi vill ha i Sverige i alla fall. Tack så hemskt mycket. Och med det så får jag tacka er allihopa så varmt för att ni kom hit idag och deltog. Och eh, så ska vi övergå strax till nästa panel som är en internationell utblick. Tack. Jag kommer nu att byta språk till engelska. So, we are now moving on to an international perspective on the issue of reporting or a duty to report undocumented migrants. Uh, we have two very distinguished guests with us here today: uh, Michelle Levoi, director of the European Human Rights Organisation PECUM, based in Brussels, and Michael Swart from Dutch National Police a warm welcome to you both. Uh, michelle levoy, i would uh, like to give the floor to you first. please uh, tell us a little bit more about picum, what it is that you do, and, uh, um, and then you, if you could tell us also a bit uh, of a european view on this uh, duty to report and what it looks like in other countries. so, first of all, thank you so much, hannah, for the introduction. Uh, thank you to Jacob for organizing this. And it's really an honor to be here uh, to listen. Uh, thank you to the interpreters as well for the first panel to hear uh, your feedback and your insight on this issue. We're an organization that's based in Brussels. We're based in Brussels because our members, we have around 160 members. Some of them are here. Some of them, uh, George Joseph Karita Sweden, Rosengrundska online and in the room, and others were instrumental in getting the, the healthcare legislation in Sweden in 2013. So our members work directly with undocumented migrants, but we're based in Brussels because our members want us to do advocacy towards the EU. Um, but we work on many different issues, um, and access to services is one of the key ones what i thought i would do is maybe give some examples um, of what are the guidelines on safe reporting um, or kind of this issue called firewalls at the, the different levels maybe give some examples of where it's not going so well and where it's going so well um, so in terms of the guidelines um, we know that requiring public officials to report undocumented migrant people to immigration authorities constitutes direct discrimination based on irregular status. It's also a violation of the right to privacy and data protection enshrined in the EU Charter of Fundamental Rights and the EU General Data Protection Regulation. And in addition to those references, we also have some other references that can also be helpful in terms of recalling um, 13 years ago, the Fundamental Rights Agency did a report in 2011 on access to healthcare in 10 European countries. Um, in the report, there's a whole chapter on what they call reporting to the police. And so 11 years ago, the EU Fundamental Rights Agency recommended that EU members should disconnect healthcare from immigration control policies. That member states should not impose a duty to report migrants in an irregular situation upon healthcare providers or authorities in charge of healthcare administration. And then in 2016, the Council of Europe, um, European Commission Against Racism and Intolerance, called ECRI, um, issued a general policy recommendation 16. Um, where they also said and they called on states parties to ensure that no public or private bodies providing services in the fields of education, healthcare, housing, social security and assistance, labor protection and justice are under reporting duties for immigration control reasons. another reference that's also useful, a little bit more recent, is in 2018, sweden was one of three quarters of the world's member states of the United Nations that adopted the Global Compact on Migration. And uh, Sweden also submitted a report a couple of years ago to show what its ongoing progress is. In Objective 15, um, the Global Compact says that states should ensure that cooperation between service providers and immigration authorities does not exacerbate vulnerabilities of irregular migrants by compromising their safe access to basic services or unlawfully infringing upon the human rights to privacy, liberty and security of person at places of basic service delivery. So what's interesting to do is to do a search in the global compact uh, because the the reference to the right to privacy and protecting migrants personal data appears not only in objective 15 but in six other objectives of the global compact which Sweden has adopted. So briefly then that's the standards we have these as references but what are some other examples of countries in europe that have adopted this duty to report or that wanted to adopt um, so one i wanted to signal out is germany um, germany has uh, a law since 2004 in the german residence act um, which says that um, undocumented migrants can access the same level of healthcare as asylum seekers, but paragraph 87 of this law says that all civil servants, including social welfare offices, should notify the immigration authorities when they obtain information about someone who's undocumented. So basically, Germany has what Sweden's considering. Um, but in 2009, there was a new administrative regulation of the Residence Act. Which was introduced to clarify that in emergency cases, medical confidentiality is extended to the doctors or the person performing healthcare services. So basically, the, the professional was exempt. Um, but the, duty, the, the detail is always the practice. Um, what is considered emergency? That's sometimes discretionary. And also, what about non emergencies? Uh, the person who's the patient still has to ask for reimbursement at the social welfare office. So the situation has been chaotic. Uh, it means that Germany has a law enabling undocumented to get healthcare, but because of the duty to report, because of misunderstandings, misinterpretations, fear, Healthcare clinics have been sprung up all over the country, um, uh, small clinics run by volunteers, uh, sometimes supported by cities. Um, so Germany's federal medical chamber and civil society organizations have lobbied for 20 years to drop this reporting requirement. Um, more recently, in 2021 and in 2024 a formal complaint was launched on behalf of some civil society organizations to the european commission that germany was in breach of eu law on data protection um, and the government announced in its coalition program in 2021 that it would drop this duty we haven't seen progress so far also interesting to bear in mind that cedaw, this is the un committee on the elimination of discrimination against women, has formally recommended to germany to drop uh, this duty to report. Um, but it also noted in 2023 that um, in its concluding observations on germany, that germany has also replied to cedaw saying it will not drop it. Um, so that's basically the example of germany. finland is now looking at a similar proposal that sweden has, and i'm sure that you're aware of how that's developing, but they're not as far along. Um, the other two i wanted to highlight are, are countries that had it or were considering it and have dropped it. so italy in 2009 was discussing a security package. And in this proposal, there was a, a proposal to require health care professionals to report undocumented to the immigration authorities. But through the mobilization of uh, civil society organizations, medical professionals, um, there was a big campaign called "Forbidden to Report." We are doctors and nurses, not spies. Uh, have a nice name in Italian. Um, <laughs> but so basically, that mobilization meant that that was not included in the final law so that's a promising note um, in the uk in 2012 when theresa may was home secretary she gave an interview to the daily telegraph where she said quote the aim is to create here in britain a really hostile environment for illegal migration unquote so the policy was similar the government uh, basically required the National Health Service, NHS, doctors, landlords, police officers, and teachers to report undocumented migrants. Six years after that, in 2018, the government suspended the policy. Once again, thanks to a large coalition of civil society organizations and health professionals, uh, MPs, members of parliament, who were also pro health professionals, um, who warned that that practice was scaring patients uh, from seeking care for medical problems. Um, so, in terms of those are some examples of the countries we we heard at length, and I thought the first panel was very, very rich in all of your contributions. We heard what the impacts would be. Uh, on undocumented migrants themselves. We heard especially the, the situation of health, I mean of health professionals, but other professionals, what the impacts would be on your situation. Um, uh, increased stress at the place of employment, difficulty in recruiting new workers, civil disobedience came up quite a lot, ethical dilemmas. Um, but I think what's also very interesting from the first panel and this also confirms what we've seen in other countries in europe is the broader impact on society. Um, i don't know how many times the word trust was mentioned, uh, erosion of trust, uh, breaking of trust, trusting society. so all of that is being thrown away uh, with such a proposal. Um, i thought it was also interesting, uh, i think it was anna toberg uh, we mentioned, who is actually going to be questioned? if they are undocumented um, so who is undocumented and how does that increase racial profiling stigmatization um, of so it, i mean there's many things so basically just to end then um, we see that there's many benefits of having a policy that protects personal data privacy first of all, it's obligatory. second of all, it's uh, you know necessary for uh, running of society, et cetera. but there's also the cost issues. Uh, the eu fundamental rights agency did a report where it looked at uh, specific health conditions in germany, greece, um, and sweden, actually, uh, a couple of years ago. and they found that treating medical conditions only when they become emergencies, not only endangers patient health but also imposes a greater economic burden on healthcare systems they were looking specifically at undocumented uh, in those countries so we know that preventing um, prevention in healthcare is much more cost effective than emergency but also prevention means that you have to be able to safely go uh, to, to healthcare um, and we know also with these other policies um, and enabling people to have access to safe reporting, Michael will talk about going to the police, um, is important um, for community trust, effective policing, but also gender equality strategies. Women who have to report uh, domestic abuse or other forms of gender-based violence uh, can't be afraid of going to do that. Uh, and we heard about anti-racism. So basically, just to end then, uh, we will hear about the Dutch policy on safe reporting. Um, we also have a number of examples from Spain. Um, so in Spain, undocumented can register at the town hall in order to get access to healthcare and education. There is a firewall in place. The town halls do not transmit personal data to the immigration authorities because that's how their whole system runs. it's within their uh, legislative framework um, that, and the spanish constitutional court has clarified it, that undocumented migrants are holders of fundamental rights, such as da personal data protection. Um, and in spain, undocumented women can safely report gender-based violence without risking immigration enforcement. Um, we also have the eu level. Um, so the obligations that sweden might have, Towards uh, directives coming from the EU level, there's the Victims of Crime Directive from 2015, the Employer Sanctions Directive from 2009. All of these have in their articles that undocumented migrant can safely, well, should be able to safely report uh, violence, should be able to safely report exploitation or abuse. So the EU has to, so Sweden should also conform with that and then lastly, um, we do have another reference at the eu level, the child guarantee, um, uh, from june 2021 uh, from the european council. so they made recommendations on how this child guarantee should uplift millions of children from poverty by the year 2030. what's interesting is that they signaled out undocumented children as one of the specifically vulnerable groups to poverty so that means that through this recommendation, member states should develop national action plans on how they're going to address children in poverty, undocumented children being one of them, um, and access to free school lunches and early childhood education and care are some of the things in that child guarantee. so how will sweden conform then if there's a duty to report to that? that's what i'd like to end with. Thank you so much, Michelle. Um, I, I was wondering, you mentioned that there, had, there have been broad coalitions in civil society, uh, and, and that if I get you right, that has been a key factor for, for, in succeeding to overthrow these kinds of legislations. Uh, has there been also in other countries such a broad resistance also from trade unions, etc, as we see here? And, and would you say that that this is, this is the way uh, to to go about it, or has there been other key factors um, when it has come to overthrowing this kind of legislation?: Yes, thank you. I think that what we've seen in the countries where it has been changed, so the example of Italy, the example of the UK, there's also an example from spain and i've been researching it because i can't find the exact reference but i know may maybe some of you might have followed this already about 20 years ago spain also had another proposal uh, to uh, at the time i think it was when aznar was in the government um, the people's party and to also require the town halls so the administrators i just referred to spain allowing people to register at the town halls um, to get access to services the proposal would have required those town halls to report to the authorities and what i think is interesting with that example from many years ago is that they said overwhelmingly if you do this we will do civil disobedience um, so what we heard in the first panel so it wasn't just the professionals it was the local authorities so i, I think what we've seen is that it's really crucial to have these broad movements of support um it's excellent to see so many professionals in Sweden um speaking from your standards um, of what you see um even medical students talking about how do I enter this profession if this is what awaits me um so it I think that what has been instrumental especially is the broad mobilization uh, and also in some of the cases uh, in the u k uh, for example. Professionals who are also members of parliament uh, speaking on behalf of both. So, in their member of parliament role, but also their professional background. And uh, is there anything that you can tell us also about the, the uh, uh, impact this has had on the undocumented migrants themselves, for example, in Germany, this type of legislation? Yes. So as the word trust is a key word for that first panel, the opposite is fear. And I would say that's the key word for undocumented. So even in Germany, so I mentioned 2004 and then 2009, I think, right? So they, they made an exemption five years later. What kind of an impact has that even had? People are still very afraid. Uh, so even though they say, Emergency care is okay. It's still, people don't understand it. The, the whole healthcare system has to interpret it. In the first panel, someone was also referring to how are we ever going to be able to, to implement this? It will be unimplementable. Uh, so that's the situation in Germany. Um, and undocumented, uh, already fear going to the doctor, even when there is no duty to report. I mean, that's the other key word: is that our work as PECUM over two decades on healthcare has shown that even when you have legislation, it's just a natural fear because you're undocumented, and decisions can be arbitrary. So, compounding that with another risk factor, another set of requirements is inhumane. Yes, um, as a representative of Doctors of the World Sweden, I can only agree with that because that's something that we see too. Um, and you also mentioned the costs earlier, that it's, it's more cost efficient cost efficient to offer healthcare care uh, at a primary stage and not when it's at already at an emergency stage. So is there anything that have been seen when it comes to the costs? Uh, in in those countries that have this kind of duty, has has it been shown? Do you have anything uh, statistics on that? Yeah, that's a good question. I think there's uh, information that we can get on cost in general of healthcare for undocumented. Uh, so, for example, uh, Belgium has some references to how much it costs in general to run the system. Belgium doesn't, in theory, have this duty to report. Um, in general, when the as all the health professionals in the room will know, uh, when the care is preventative and it's not emergency, it's much uh, less expensive in general to run the system. Um, so I think, but in terms of cost and the countries with which have it, probably not as much research thank you so much, michelle, for taking the time to come here. Um, we will open up for questions from the audience after michael has spoken. so, uh, michael swart, over to you. and uh, please uh, tell us a little bit more about your work with the dutch national police. thank you, hannah. Um, first of all, um, my English is not that well as that of Michelle, but she's a native uh, English speaker. So I hope, because my Swedish is, is Sarah. So that in front, uh, of course. My story, I will give it briefly because I can talk all day about it. It's about the narrative of how we try to solve crime in the Netherlands. My story is not about right or wrong or Political at all. It's about human rights and efficient police work. We started around 2010 when we noticed from our community police officers that there is a large number of undocumented people in the community. And we also knew that, well, you are undocumented the chance to be a victim is much higher when you are not undocumented. and we also knew that there were also perpetrators in the community who were not afraid because there was no reporting against them. so we started to build trust. that's the word i, I hear before today. because trust is a very important key to uh, talk with your community. so we engage with a number of ngos and church organizations who had people um, working with undocumented people. so they were our key figures. we started to build trust by dialogue, dialogue with people who take care of undocumented people and later we dialogue with undocumented people as well. and we try to put other agencies with us. our immigration agency we, take, we took with us. and they sit also on the table, talk with undocumented people. and there was one rule. safety. no one has to be afraid that after the dialogue that they will be arrested or something like that. And we keep our promise because we want to engage with the community. And community is not only the people who are having a Dutch passport. It's also the people who are living under the radar. And we noticed that in only Amsterdam, 20 to 30,000 undocumented people living somewhere in Amsterdam and being a victim once in a while. But it was very hard for us to, to start a pilot without uh, some agreements with um, people in politics. So we went also to our parliament and we asked permission to start the pilot. And the first reaction of the state secretary was that he was not willing. To work with that because undocumented is illegal and we have to arrest illegal aliens. But then I was able to ask a question back and I asked the state secretary, even if those people are victims. And I knew he had a great heart for victims. And he said, Well, I have to think about it. A couple of weeks later, we started the pilot. We had approval from him. Then I go back to 2015. Michelle already mentioned that. There was a directive, and I was able to talk with my colleague who was implementing the directive in the National Police. And I asked her, is the possibility to use the directive as a vehicle for undocumented people? and actually we make policy by that and since then it's policy in the dutch police it's not an issue anymore if you are undocumented or not but there are some rules the undocumented person or the irregular migrant or the illegal alien whatever you want to call them they have to come to us if they step into a police office or they step into a police officer and they are not wanted by the police, then we, we don't arrest them. Why should we? Because if you are undocumented, you're probably breaking an administration rule. But for us as police officers, as police organization, solving criminal crime is the highest priority. so that's our aim. and if we can help undocumented people by letting them report to us, we can solve crime. because in 70 to 80 percent of the cases we solve, we solve it together with the public. and these people are also the public. yes, we solve crime not only human trafficking but also domestic violence murder and other kind of terrible facts and i would not say that every undocumented people comes to the police but we have more people coming to us than before and i understand that they have fear for the police because most countries where they are coming from, the police is not your friend, it's your enemy. So, we have to change that narrative by interacting and engaging with churches, with NGOs, and we're doing that together with our community police officers. They are the people that are engaging. So, today, it's not an issue anymore. Once in a while, there is some problem, but then we solve it, because we have 60,000 police officers, and you can imagine that not every 60,000 know exactly the rule. But I'm happy, more than happy, to help. So daily, I help police officers i help ngos, church organizations, and other representatives of undocumented people. why? because it's my job. it's to serve. no matter where you come from, you have the right of protection. you have the right to access the police. you have the right to access Medical care. It doesn't give you the right to stay officially. And when we dialogue, and we still do some, sometimes, I also tell them we have a law, and the law decides who can stay and who is not able to stay. That has to be clear, because otherwise, I have to manage. The expectations, because we don't give them a free card. That is something that I also have to say. But I'm not enforcing an administration law if they approach me. It's briefly, I hope you understand a little bit what I said. <laughs> we do. Thank you so much. Um... It was a very interesting perspective on this issue, I think quite a new one for most of us. Um, so, I was wondering a little bit according to your experience, what would you say that the effects would be if professions, other professions, were assuming the roles and responsibilities that normally are regarded as the police's duty? Well, if I look to the Dutch context, reporting people is because of our history. It's not done. We have um, 1940, 1945. We were occupied by the Germans, and it's still in our DNA. So, reporting people bring back a, a black page in our history. So. As far as very hard, for me it's hard. If I'm a civilian and I know there is an illegal alien, no, nothing in my mind will come up to report. So there's also for the organizations as well. And I see in the Netherlands that uh, there is, people can go to a doctor, they will, they will getting help um, kids can go to school, but if they are 18 and they are leaving school, they will face a new problem because they can't work. So, access to, to the police, access to other organizations is good, but on the other hand, you have to manage the expectations because it's not forever. There will, there will be a moment that you realize is it better here or is it better there for me or my kids there are some lawyers are advising undocumented people if they can go back go back better for your future better for your kids but some they can't go back and we have to help them as well and we do Yeah, um, I was also wondering. Last week, here in Sweden, the government announced the establishment of a task force consisting of five ministers uh, with the purpose of combating what they term the shadow society. So, the, the community of undocumented migrants. And in a press release, they wrote, uh, and I quote, the shadow society is a terrible environment for the individuals who are there. They risk being harmed, exploited, and end up in criminal activities, both as perpetrators and victims of crime. It is also about the fact that we need to have control over who is in Sweden, not least for security reasons. And I feel like you've been touching a lot about, <laughs> upon this already, but if you would get the chance of meeting them, these ministers in the task force, what would you tell them? Well, this. <laughs> It's A hard, small question. But, but also very easy, actually. <laughs> um, it is true, you know. I call it under the radar, living under the radar, working under the radar. It's tough. It's dangerous. So I understand that if the government take responsibility, they do something against that. But the question is how you want to do that. And. Um, the idea that you can erase the world under the radar. Well, I don't believe that. I think it will always exist, even if you try to enforce that. Maybe more, maybe more people will go under the radar. So there is an existing of the fact that there are people in your society that you don't have sight on. That is something that is that's true. But it's my experience that most of those people are no, not terrorists, no criminals. Maybe a small, small number. But you know what? That small number who are perpetrators are maybe terrorists or maybe wanted. There is a benefit for undocumented people to report. These people to us. And we are happy that they do once in a while. So they clean their own nest, if I can put it in that word. If they know there is a threat for them, they will try to solve that threat. And that's why so it is important that they have access. Maybe not in person. Because maybe they are afraid, but then there are church or another foundation that can help and report. Thank you so much. Um, we are soon about to take a break. I just wanted to give uh, the opportunity to uh, ask one question maybe from the audience, if we have one. Or perhaps from online? I think we were very clear. <laughs> <laughs> Indeed, you were. <laughs> uh, we have one question in the uh, digital uh, chat, and uh, it is about the effects of not searching for care in time. Uh, how much uh, more costlier that will be, and uh, is it harder to cure? People that way. Uh, what's the, well, uh, the question is uh, the effects. I think that question is for Michelle, please. Yeah, I was looking into the decision uh, of the UK. So I mentioned uh, it was 2012 and then it was suspended in 2018. And when you look at some of the um, reasons why they suspended it, I mean, that's. A national healthcare society, so it's. It also depends on how the government is covering the healthcare system in general. But one of the reasons that was given uh, was that it it that it was just becoming too costly um, to have care that was being postponed, where pe people were afraid. Uh, in general, that was one of the reasons given to to um, reject this policy of reporting, um, and also. They were noting that there were people who were dying because they couldn't get access to care. So that's something that's not necessarily, I mean, it's a cost as well. It's a human life. Um, so I think that there's, a, you know, a couple of things that you can see in the countries where they have um, not, uh, where they have considered the proposal, where they've rejected it, like um, Italy or the UK, but. Overwhelmingly, um, when you're providing preventative healthcare, and I think Hannah or others could also speak more at length about this, uh, it's just less costly because uh, you're seeing doctors or healthcare professionals more regularly and for things that can be treated maybe at a longer, a more sustainable rate, but if you wait too long, it just becomes more expensive and more um, serious as well. And so I think the seriousness of it, as well as what makes it costly. Thank you both very much for taking the time to come all the way to Stockholm to share your experiences with us here today. It's very much appreciated. Thanks a lot. Thank now it has become time for a coffee break. Nu är det dags för förmiddagsfika som serveras här utanför där ni också hade frukosten. Och vi återsamlas här igen 10.30. Nu ska vi återgå till Sverige igen. Och då ska vi gå in lite mer både i detaljnivå genom att beröra vad en anmälningsplikt skulle innebära för de individer som faktiskt är föremål för den. Och samtidigt så ska vi sedan höja blicken ett snäpp och gå in på vad en anmälningsplikt skulle an innebära lite mer för samhället i stort. Och vi som arrangerar det här seminariet idag vi tycker att det är viktigt att vi inte enbart pratar om vad förslaget skulle innebära för oss som är svenska medborgare som jobbar i välfärden eller inom civilsamhället utan förstås också hör från någon som själv har erfarenhet av att vara papperslös. Eller leva i papperslöshet, som kanske är ett bättre uttryck. Eh, och av naturliga skäl så är det ju inte helt lätt att få tag i någon som eh, är i den situationen just nu och som skulle våga framträda för en sån här församling för att berätta om sina erfarenheter. Och därför så är jag mycket glad över att ha med mig Harun Nathan här idag som kom hit för 13 år sen och under många år själv levde som papperslös men som idag har permanent uppehållstillstånd. Eh, så som en inledning till vår nästa panel så välkomnar jag därför Haruna upp på scen. Tack. Haroun, kan du berätta lite för oss om din första tid i Sverige? Min, för... Min första tid i Sverige, jag anlände till Sverige 2011 med en tuff resa för ett, ett land som kallades Afghanistan. Jag kom som asylsökande, jag är jätteglad och lycklig att jag kom till Sverige och till ett demokratiskt land, att vara fri människa. Och eh, hade önskat mig att utbilda mig och få ett drömjobb. Men efter ett år fick jag ett besked från Migrationsverket att jag får inte stanna i Sverige. Jag kände mig bli sviken och eh, att jag får inte stanna i Sverige och blev ledsen. Och jag räknades inte som en människa tyvärr. Och eh, jag blev helt plötsligt blir utan skydd. Att söka till eh, skola, att gå till skola och söka sjukvård. De grundläggande som behövde en människa som behöver. Hur var din vardag här som papperslös? Jag hade haft tuffa tider. Eh, jag hade haft tuffa tider och sovit hos, hos vänner och kompisarna. Jag har sovit på eh, parkbänkar, centralstationen eh, på tågstationer och eh, på tvättstugorna. Jag, sovit. Och, eh, jag, sovit, eh, jag kände mig lite påträngande helt enkelt att fråga vänner hela tiden att jag skulle kunna sova hos dem. Eh, men jag har tyvärr inget val. Eh, jag har haft inget resekort och inget eh, mat. Ofta tänker på mat. Vem kan eh, hjälpa med mat och resekortet skulle kunna ta mig till tunnelbanan? Att åka tunnelbana och bussar, det var en rädd känsla för mig och stressig. Att åka att polisen kommer att stoppa mig och fråga efter leg. Tänk om polisen kommer att stoppa mig och fråga efter dig. Och att se att du är kriminell. Att jag har inte gjort något brott. Det enda brottet som jag hade gjort att söka skydd i Sverige. Du kom ju hit innan det fanns en lag som gav papperslösa till exempel rätt till vård. Hur, har du något särskilt minne som du kan dela, av dig, dela med dig av kring hur det var att leva här utan rättigheter? Eh, jag minns den där dagen jag hade haft ont i nyrarnas, alltså krämt ihop av smärta. Och, eh, jag tänkte, tänk, tänk om jag blir, jag blir dödsskik. Ska jag vända mig till sjukvården eller inte? Till slut blev jag vana den där vardagsvanan, alltså, Accepterat på något sätt i livet. Jag levde, men jag finns inte på riktigt. Jag var som en skugga, tyvärr. Mm. Och ofta tänkte jag att jag skulle kunna ta mitt liv, men det gjorde jag inte. Och tack för de där fantastiska människor som hjälpt mig och varit bredvid mig och vänner som inte gjorde jag Och står jag här och pratar framför er. Vad hände sen efter att du fick uppehållstillstånd? Och vad tänker du om din framtid nu? Efter fyra år fick jag eh, besked att jag får stanna i Sverige. Eh, Så klart, det svider. Eh, men samtidigt jag blev jag lycklig och glad igen att öppna en massa dörrar framför mig. Och i eh, att tänker jag att nu ska börja utbilda mig och eh, ha ett jobb. Men jag har utbildat mig och samtidigt har jag jobbat, jag utbildat mig till säkerhetsingenjör. Jag hoppas jag kommer att jobba och vill bidra till det här samhället snart. Men jag är färdigutbildad. Är det någonting mer som du skulle vilja säga till alla här som lyssnar idag? Jag skulle säga att i Sverige ofta man säger så här att eh, alla människor är lika värda. Tyvärr, i den tiden när jag behövde och det var inte i min tid. Och eh, det är ett lotteri för vissa personer som skulle kunna födas till det rätt land som man föddes. Det var inte jag som föddes. Det var. Tack så hemskt mycket Harun för att du kom hit och för att du vågade och ville dela med dig av, av dina erfarenheter. Tack så jättemycket. Tusen tack. Ja, och då ska vi alltså gå över på eh, kommande panel här. Eh, reflektioner från samhällsaktörer. Eh, ni kan eh, komma upp på scen. Välkomna, eh, Andreas Holmberg, biskop i Stockholms stift. Petter Skogar, vd för eh, Främja. Göran Sundström, statsvetarprofessor vid Stockholms universitet. Och Sara Svensson, Sverigechef för Rädda Barnen. Och du ersätter Åsa Regner som tyvärr har fått förhinder. Så tack för att du kunde hoppa in med så kort varsel. <hör> Då skulle jag vilja börja med att ge er alla möjlighet att komma med en liten kort, kort reaktion på Harons berättelse kan börja här med Petter Skogar, varsågod. Ja, men först och främst tack Haron, för att du delade med dig av din berättelse. Det som jag reflekterar över det är ju för det första vilken otroligt utsatt situation som du och andra papperslösa befinner sig i. Otroligt utsatt. Du sa eh, levde, men fanns inte på riktigt. Det var något som jag tog till mig. Men du sa också att några hjälpte. Några hjälpte dig och tog dig vidare i livet. Eh, det var ungefär, och det är de där några jag tänker på. Det var min reflektion. Tack. Andreas Holm. Ja, tack Aron för det du delade. Jag berörs verkligen av det. och Jag tänkte på det du sa, att du tackade alla de fantastiska människor som har hjälpt dig. Och jag, har själv, jag var själv god man under några år, från 15 och framåt där åt fem ensamkommande pojkar från Afghanistan. Och sen blev jag också särskilt förordnad vårdnadshavare så småningom. Och två. Och jag vill verkligen stryka under, det, och det är det vi pratar om här idag, det fantastiska i Sverige. Som god man mötte jag socialsekreterare, HVB-personal, tolkar, tandläkare, lärare, fritidsgårdspersonal, idrottstränare. Så många fantastiska människor som ville skapa förutsättningar för de här nyankomna unga killarna. Och det, det, det är det bästa, det, det fina med Sverige. Och det, det är faktiskt som undermineras av den här eventuella lagen om informationsplikt som vi pratar om här idag. Så tack! Göran Sundström. Ja, eh, tack för, för denna beskrivning. Och det är ju utsattheten också som jag, som jag definitivt fastnar för här. Det är, alltså den här rädslan att alltid vara jagad, känna sig jagad på tunnelbanor, på torg. Men också det här att man hamnar i sånt... Alltså man tar ju hjälp av vänner men det känns ändå väldigt jobbigt att alltid behöva eh, lita på att andra då ska öppna dörren. Och så. Det är ju en väldigt jobbig situation. Det. Ja, det är, det är rörande. Sara Svensson, varsågod. Ja, tack så mycket för din berättelse Harun. Jag känner också igen många av de sakerna du delar med dig av, att, att faktiskt stå utan, utan skydd när man behöver det som mest och, och den känslan, eh, den, den berättar många barn som Rädda Barnen möter också om för, för oss. Eh, och ja, jag tycker också att det är väldigt viktigt att du och andra som har levt i en eh, situation av eh, papperslöshet också vill dela med dig och berätta eh, om det för oss så att vi kan få mer kunskap och, och faktiskt också kunna lyfta frågorna. Och, ja, jag tänkte också på att vi... vi ju, jag känner också igen perspektivet av, av hur viktigt det är att kunna lita på vänner och nätverk runt omkring. och, och att det är avgörande att kunna ha det. Och där, eh, möter vi ju också, jag möter också många som är en del av de nätverken eh, runt omkring eh, människor som lever i papperslöshet. Jag tänkte att du skulle få fortsätta Sara Svensson eftersom du var ju inne på det här just att Rädda Barnen arbetar med barn och familjer som lever som papperslösa. och Du knöt ju an här till det och jag tänkte om du skulle kunna utveckla lite mer vad en anmälningsplikt skulle innebära för den här gruppen och utifrån Rädda Barnens erfarenhet. Hur ser ni att det här skulle påverka barn specifikt? Tänker också på om ni ser några konsekvenser redan nu när det här bara är på förslagsnivå? Ja, redan Barnen anser att en informationsplikt skulle försvaga barnrätten och förstärka utsattheten. Och det här är ju en grupp människor, och en grupp barn som redan nu lever i en väldigt utsatt situation i samhället. Kanske några av bland de mest utsatta. Och Om förslaget genomförs så kommer det förvärra situationen ytterligare. Och Rädda Barnen har ju tagit fram rapporter som har visat att, att, ja men, att det brister i kommunernas respekt för just alla barns rättigheter och att det finns en stor osäkerhet när det gäller stödinsatser. Och att det här förslaget skulle kunna riskera att försvåra arbetet ytterligare. Och vi ser redan nu att, att kommuner och enskilda medarbetare tolkar sitt, sitt uppdrag olika och att det faktiskt finns exempel på... Vi har ett ganska nytt exempel på socialtjänst i en kommun som, som faktiskt avråder ett barn att söka hjälp. Hos socialfor, eller socialforen socialforen avrått barn att söka hjälp utifrån en i en situation då när, när det var akut behov av skydd med risk då för att barnet blev uppmanat att det fanns en risk att man skulle behöva anmäla vidare till Migrationsverket. Och det är ju då, därför finns det då ett missförstånd, trots att det fortfarande är ett förslag, så finns det ett missförstånd kring vad det är som egentligen gäller. Eh, och Det visar ju på hur, hur det skulle bli om det här kommer att genomföras i praktiken. Eh, att situationen riskerar att ytterligare förvärras. Eh, och, ja, många barn är oroade för sin och sina familjers situation. Och Vi möter barnfamiljer som inte vågar söka vård eh, för sina barn och hos BVC, eller vårdcentralen eller akuten till exempel. Eh, och det som vi, som vi hörde i tidigare eh, samtal här att att det handlar ju om att man då inte får sin rätt till vård tillgodosedd ehm, och nekas hälso och sjukvård. Ehm, och det ska ju alltid ges utifrån behov men, men i det, och, till alla, och ska gälla alla barn. Men i det här fallet så ser vi att det faktiskt inte eh, gör det. Ehm, och när vården inte är trygg, när det inte finns en trygghet att söka hjälp, så kommer den inte heller att sökas. Ehm, och där tror vi kommer att få stora konsekvenser för både, både barn eh, och deras familjer. Och Även om det då skulle bli så att det eh, blir vissa typer av eh, undantag eh, som kanske skulle kunna att, komma att omfatta barn då på olika sätt så, så är det fortsatt problematiskt att eh, det är otryggt för deras föräldrar. Alltså vuxna kan ju vara föräldrar eh, och om föräldrarna inte har förutsättningar att söka vård eller inte vågar göra det så kommer det att drabba barnen eh, hårt. Tack så mycket. Um... Jag tänker att vi också ska gå in lite på hur det här förslaget påverkar det arbete som utförs av många i civilsamhället som möter papperslösa i sina verksamheter. Och jag skulle därför vilja vända mig till dig, Andreas Holmberg, och fråga hur skulle en anmälningsplikt påverka ert diakonala arbete, som ju kyrkan har en hel del av? Jag, jag tror micken inte på. Jo, vi ser framför oss att det skulle få negativa konsekvenser för vårt arbete, även om vi är en civilsamhällesaktör. För vårt omfattande diakonala arbete, alltså socialt arbete på kristen grund. Och det är inte bara Svenska kyrkan utan vi har också representanter från katolska kyrkan, och kyrkan och många andra kyrkor som jobbar med detta. Och Svenska kyrkan som jag själv företräder, vi, vi har, från färsk statistik så vet vi att 850 av våra 1300 församlingar idag har verksamhet för människor i asylprocessen eller människor som är nya i Sverige, nyanlända. Eh, och vi vet inte exakt hur många av dem, eller hur många som vi möter i våra verksamheter som, är, som lever i papperslöshet. Men 40 av de här 850 församlingarna vet att de möter Papperslösa. men precis som Anna sa, tror jag, apropå bibliotekarier, så syns det inte på en människa om hen är papperslös eller inte. Och vi frågar inte det. därför att En del av det kristna dna är att hjälpa våra medmänniskor oavsett vem det är, vad de har för status eller vad de tror. och Så vidare, så vi frågar inte, men vi tror att många, att vi möter varje dag, varje vecka runt om i hela Sverige möter människor i papperslöshet. Så det kommer påverka negativt. och En sak som inte har lyfts här än idag kanske det är ju att i eh, en stor del av de här 850 församlingarna, 40 så jobbar vi tillsammans med kommunen, och socialtjänst och skolor och så vidare. Barnavårdscentral, mödravårdscentral, kuratorer som finns här i salen. också vet jag. Eh, Och Risken är ju att de här samarbetena undermineras. Att det slås in en kil mellan civilsamhället, som är en så viktig del av, av vårt Sverige som vi kan vara stolta över och det offentliga Sverige, som vi också kan vara stolta över. alla våra lärare och vårdpersonal, Att det slås in en kil mellan oss. Det ser vi som en jättestor risk med den här eventuella lagen, eh, som jag verkligen vill lyfta. Till exempel, Vi vi i kyrkan orosanmäler om vi tror att ett barn far illa. Men vi hamnar också i etiskt stress, våra diakoner till exempel. Ska jag orosanmäla? Det kanske blir ännu värre för det här barnet. Om det utvisas, om ni redan har föräldrar som inte riktigt kan ta sitt föräldraansvar, som inte orkar eller som slår dem eller nånting, så ska de utvisas. Det kanske blir ännu värre. Så, som ett exempel bara. Mm. Tack så mycket. Jag hade faktiskt tänkt ställa en liknande fråga till dig, Petter Skogar. Jag tänkte på hur ni på främja ser, som representanter för arbetsgivarperspektivet här, på att en anmälningsplikt också blir en arbetsmiljöfråga inte bara för de berörda professionerna, här som vi har hört om tidigare idag, men, men också just för de organisationer som ni företräder, bland annat min egen i, inom civilsamhället. Och då tänkte jag också på, på det här, precis som Andreas Holmberg tar upp nu med eh, etiska dilemman som kan uppstå för de verksamheterna som möter då till exempel papperslösa och hur man ska förhålla sig till samverkan med det offentliga. Ja, men tack! Och, eh, det Andreas nyss sa, alltså, de människorna som ni möter är ju samma människor som de organisationer jag företräder också möter. Och jag kan direkt säga att jag är väldigt orolig för hur det skulle påverka då, samarbetet mellan det offentliga och civilsamhället. Men nu lite mer till din fråga. Då, och, eh, VD på Främja är till vardags och vi, eh, vi organiserar idéburna verksamheter, civilsamhällesorganisationer och kooperativa företag. Och, eh, då kan man säga att en del av den här verksamheten bedrivs av alltså idéburna välfärdsaktörer som <går> bedriver välfärd men på en idéburen grund. Så att säga. Men många av våra verksamheter, är ju också, där vi har civilsamhället, är, är ju sådana organisationer som fanns, eller de fanns långt innan välfärdsstaten bildades. Eh, och det som är lite utmärkande, eller mycket utmärkande för dem det är just eh, den människosyn som de har. Och här kan man väl säga då att redan innan det här ämnet vi talar om idag så är det ju så att de här organisationerna kommer ju i kontakt med många människor som inte redan idag är rädda för att liksom söka kontakt med myndigheter. Och många av dem är ju papperslösa. Och det handlar ju om att det här är ju då socialt verksamheter, det kan vara diakonala verksamheter, det kan vara typiskt sett vad som, som statspersonen gör, räddningsmissionen gör. Det är ju att de, de bygger på en holistisk människosyn, de, de möter ju människor i ögonhöjd. Vi pratar om mänskliga rättigheter och barnkonventioner. Så här, de, de, de gör detta i handling. Och det gör ju att man får kontakt med väldigt många människor och där är ju tilliten helt avgörande. Peter, förlåt att jag bryter in bara, men när du vrider på huvudet så tror jag att ljudet då försvinner ljudet. lite grann. Ja, då ska jag komma in lite grann på arbetsgivarperspektivet också mm. kanske och titta in i micken här. Nej, men vi har tidigare hört, för att det är både professionella organisationer som sagt, var, men också mycket ideellt arbete och volontärt arbete i en mix i de här verksamheterna. Vi hörde från den tidigaste panelen här att man är väldigt orolig för utifrån det här ska vara, utifrån att kunna rekrytera till de här, till de här yrkeskategorierna, yrkesgrupperna, välfärdsområdena. Ja, jag är jätteorolig för det också utifrån ett arbetsgivarperspektiv. Man tog också upp arbetsmiljö problematiken. Och då vill jag ju betona att det är ju arbetsgivaren som är ytterst ansvarig för arbetsmiljön, så klart, på varje arbetsplats. och Vad det här skulle innebära, det är ju... En, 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 man kan, beroende på hur långt nu vi ska dra det här och tänka i konsekvenser om det här ska bli verklighet, vi vill vi vill inte att det ska bli verklighet, men det är en jättebekymmer utifrån ett arbetsmiljöperspektiv, som jag ser det, och utifrån chefers position de hamnar i. Men någonting som är kanske ännu viktigare då utifrån mitt perspektiv det är ju det här som kallas lojalitetsprincipen. Eh, och det handlar ju om att det är arbetsgivaren som styr vilka skyldigheter som en arbetstagare har inom ramen för sin anställning. Eh, och om vi Då, tänker oss, och då ska ju den lojalitetsprincipen ligga i linje med verksamhetens mål och syfte. Och Tar vi de här, många av de här verksamheterna som har haft ett mål och syfte som är hundra år gammal som handlar om att hjälpa människor så kan ni räkna ut att det kommer strida absolut... Alltså det strider mot lajalitetsprincipen om man skulle införa en sån här informationsskyldighet. Det håller inte. Och Här finns det också rättsfall som visar på det. Man har tillsammans med en tandsköterska, och det här är väl AD 2018-48 där en anställd inom tandvården då anmälde en papperslös och blev, resultatet blev för att man blev avskedad. Det finns sekretessregler redan idag inom välfärdsyrkena, men det handlar om att skydda patienter och de som, som har behov av vård eller det offentliga. Så att Här så tror jag ju att det, det, det alltså den, skulle man gå vidare med, med en sån här lagstiftning så tror jag det skulle som strida både, tycker jag, då mot yrkesetiska principer, lojalitetsprincipen och då tror jag heller inte riktigt kommer ligga i samklang med liksom de allmänna rättsuppfattningarna och allmänna rättsliga principer. Dessutom strider det mot en rad internationella konventioner. och Det där tror jag skulle vara oerhört skadligt och påverka vår tillit till det offentliga på ett väldigt negativt sätt. Tack. Ja, och innan jag släpper in Göran Sundström så skulle jag Kort också bara vill jag fråga Sara Svensson om konsekvenserna av en anmälningsplikt för ert arbete med papperslösa som målgrupp? Ja precis. Vi tror också att det skulle bli stora konsekvenser för vårt arbete. Vi är ju en av de civilsamhällesaktörer som är medlemsorganisation i Främja också här då där vi driver både Både ett arbete med professionella och med frivilliga för alla barns rättigheter. på olika sätt och Det här skulle ju då inskränka barns rättigheter en viss grupp av barn, men också påverka många barn, alla barn på olika sätt i samhället här i Sverige. Det är lite oklart hur, hur långt ett förslag skulle sträcka sig just när det gäller oss som civilsamhällesaktör när det gäller omfattningen av informationsplikten. Men även om inte våra medarbetare och frivilliga i, i de flesta verksamheter skulle eh, påverkas, så skulle, eller skulle omfattas, så skulle vi påverkas på olika sätt. För att om, om barn och deras föräldrar inte vågar vända sig till myndigheter så finns det ju en Eh, en risk att man i större utsträckning behöver förlita sig på det omgivande samhället och vi är inte rustade för att eh, ta emot eh, den anstammningen eller för att eh var beredda på att bygga upp någon typ av parallell socialtjänst vilket inte skulle vara bra överhuvudtaget. Utan vi, eh, vi, vi tycker ju att det är väldigt viktigt att socialtjänsten, skolan och vården eh, tillsammans är tillgängliga för alla barn och att det är tryggt och säkert att kunna tillgodogöra sig de rättigheterna eh, som barn har. Eh, så att Vi har inte beredskap och resurser att, att kunna ta emot ett eh, ökat antal personer som inte vågar vända sig till, eh, till det offentliga. Sen har redan Barnen också mottagningar. Vi bedriver centrum för, vård och för stöd och behandling, psykologmottagningar och där vi också har legitimerad personal som också är ålagda att följa yrkesetiska principer, vilket vi har hört flera vittna om här. Och där det aktuella förslaget skulle strida mot dem även för våra medarbetare. Och, ja, frågan om hur vi skulle agera både anställda och frivilliga vid oro för ett barn var, var hörde vi också exempel på från Anders Holmberg här. Att vi, det är ju väldigt viktigt att vi, när vi ser ett oro för ett barn, kan orosanmäla. Och där kommer medarbetare och frivilliga att ställas inför svåra situationer om en informationsplikt genomförs. Jag tog inte riktigt upp skolan här i tidigare fråga men det, det är ju självklart att skola och socialtjänst måste ses tillsammans med vården för att alla de delarna är ju grundläggande för barns rättigheter enligt med barnkonventionen och svensk lagstiftning. Tack! Okej, okay. ett, ett kort litet inflikande från Andreas Holmberg. Ja, men apropå det Sara säger, jag tänker en viktig sak som ni på Rädda Barnen gör och vi gör det i kyrkorna och säkert andra civilsamhällsaktörer, det är ju att vägleda och stödja människor i myndighets-Sverige. Vart ska man vända sig med sina mm. frågor? Vem ska man ta upp saker med? Och Också den verksamheten blir ju mycket svårare för oss att göra. Vågar vi göra det? Kan vi vägleda människor här med till socialtjänsten eller till annat centralen? Riskerar personen då att bli anmäld? Så att säga. Så att också där den här tilliten här som flera har tagit upp kan brista. där. Tack. Eller skadas. Mm. Då ska jag vända mig till Göran Sundström. Och... Jag skulle vilja be dig att komma med en lite längre reflektion kring hur samhällskontraktet i bred bemärkelse skulle påverkas av ett införande av en sätt utifrån ditt forskarperspektiv. Ja, tack för det. Tack för denna tillställning, att jag blev inbjuden hit. Det är ju ingen liten fråga, kan man väl börja med att säga. Och väldigt mycket har sagts här idag, väldigt mycket bra saker har sagts här idag. Och, det jag kan säga utifrån ett forskningsperspektiv är att väldigt mycket bekräftas i forskningen av det som har sagts idag. Och det, man vill, det jag vill lyfta fram i alla fall särskilt, det är ju, alltså kopplat till samhällskontraktet då, som vi ofta eh, pratar om när vi pratar om tillit mellan stat och medborgare, det är ju att eh, alltså den viktigaste normen, enskilda normen i samhällskontraktet eh, för ett fungerande samhällskontrakt i en liberal demokrati, som är i Sverige då, det är att folk känner sig lika behandlade. Den, den faller ut liksom tydligt. Alltså att man som individ och grupp uppfattar att man är lika mycket värd som alla andra. Att man blir behandlad på samma sätt som alla andra. Och det är alltså med opartiskt och sakligt, då, kan man säga. Och ett problem med den här allmännsplikten tillsammans med en rad andra åtgärder, och särskilt i kombination då med de åtgärderna i, i tidavtalet är att man i praktiken i det här programmet då tillskriver en grupp människor, invandrare, en viss benägenhet, nämligen att begå brott. Och det är hela den liksom problembilden som ligger till grund för hela det här åtgärdspaketet som då handlar om att spåra upp och kontrollera de här brottsbenägna invandrarna som, som man ser då framför sig. Och det här, det här utmanar den här viktiga normen om likabehandling. Det, det kommer vara så, det har vi hört här idag också, att för att de här insatserna som de här myndigheterna ska göra, om de ska bli effektiva, träffsäkra, så tvingas man till rasprofilering. Det, det är liksom otvetydigt på det viset. Och Det betyder då, som Anna Thorberg Tor var inne på också, att Alltså Oskyldiga invandrade svenskar drabbas mycket hårdare av de här åtgärderna än andra svenskar. Och eh, De kommer då känna sig helt enkelt misstänkliggjorda och olika behandlade. Så, så det, är, det är ett stort grundproblem för hela samhällskontraktet. för Det är den viktigaste normen. Och sen, sen förstärks det här också av att... Eh, de här migranter, de, de, de ska, det ska finnas andra bedömningsgrunder i rättsliga sammanhang för att vidta åtgärder mot de här människorna. Som då handlar om eh, misstank om brott, inte belagda brott. Eh, Samröre med gängkriminella, inte att man är med. Eh, bristande vandel som vi inte riktigt vet. vad Det är Det, det är en typ av bedömningsgrund som är främmande svensk rättstradition. Skulle jag säga. Men den drabbar då bara dem, och då blir det också så här då lika behandling eh, gör man avbrott från. Det finns andra aspekter. Eh, det finns alltid den här liksom, ingen rök utan eld-princip. Om en stor grupp människor ser att en annan grupp människor hela tiden följer. blir kontrollerade av myndigheterna, då börjar man nästan tycka att det måste vara något fel på dem där som hela tiden blir förföljda. Den risken finns. Troligare tror jag är att hela, alla medborgare och folk som bor här i Sverige tappar förtroende för staten när de uppfattar att den viktiga principen om likabehandling åsidosätts. Så att det, det är, liksom, tycker jag, ändå är det huvud, en av huvudpoängen i alla fall. här. Sen finns det en till aspekt då som forskningen också då har varit inne på och som har varit uppe här. Det är ju att svensk förvaltning har jobbat ganska hårt sen 80-talet med att bli mer serviceinriktad, medborgartillvänd, enklare, begripligare. Och väldigt många myndigheter, inte minst då inom välfärdssektorn har ju försökt skapa en relation av öppenhet, tillgänglighet där enskild offentlig anställd kan lita på varann och att det man säger till varann stannar och inte används mot den. Så att liksom respekt, i det här mötet och integritet har värnats väldigt mycket. Och det där har gjort att man har vänt sig till, i ökad utsträckning, sedan 80-talet, slutet på 70-talet, till offentlig sektor när man är utsatt. Och här, det har ju flera av er varit inne på, att här riskerar ju den här anmälningsplikten, återigen då, tillsammans med en rad andra åtgärder, det är viktigt att se då att det är ett stort program. Det här Allmänhetsplikten är en åtgärd. Den är kanske den viktigaste, men den är ändå bara en av väldigt många. Men tillsammans med de andra så kommer det att vända utvecklingen som vi har jobbat ganska hårt för, att få den här medborgartillvända förvaltningen. Utan Vi ska få en förvaltning som då är uppsökande och polisiär i sin framtoning generellt mot de här grupperna åtminstone. Då. Och Det har vi ju hört här, det är inte bara liksom polis och sånt som traditionella myndigheter som, utan här ska liksom hela offentliga Sverige ut på jakt och på eget initiativ då. genomföra identitetskontroller och lämna ut i uppgifter och sånt där. Vi har, vi ser på, det var intressanta siffror vi fick se idag, jag har inte sett sådana siffror förut, men den, den här etiska stressen blir ju väldigt starkt belagd alltså i den här enkätundersökningen. Får man ju säga. Den är ju uppenbar. Men också det här som vi också hör hela tiden här att folk kommer ju helt enkelt inte söka upp offentlig förvaltning. Så att den här idén om att det här skulle minska skuggsamhället den är ju väldigt svår att ta till sig. Utan den kommer ju öka skuggsamhället. Det tycker jag också att vi fick höra från de här internationella utblickarna. Här. Och det... Det där... Vi får liksom ungdomar som inte kun, kommer vara med i folkrörelser. och idrotts. Folk kommer inte våga röra sig på gator och torg. Vi kommer få en tystnadssamhälle samhälle och ett samhälle där det ja, demokratiska samtalet tystnar, eller åtminstone så utestängs väldigt mycket folk från det samtalet. Så det är en annan huvudaspekt skulle jag säga, i hela den här, den här diskussionen. En sista är, som ni också varit inne på, allting har fångats upp nästan. Jag kanske säger lite andra ord. men eh, Det handlar ju om det här förändrade sättet att fatta stora, viktiga beslut i Sverige. Alltså beslutsfattandet har förändrats. Eh, stora saker bestäms i slutna rum, senast på ett stort slott. Eh, för att sen utredas. Men utredningarna har karaktären av exekutivutredningar där det inte ställs några öppna frågor om, om, om det här är vettigt, eh, alternativ utan det är hur. Eh, det är i princip stängt för alternativa idéer. Och I det arbetet så, så uppfattar förvaltning... Det här har jag studerat själv. Då, de, de uppfattas som utestängda. Och här finns det ett annat kontrakt. Då. Samhällskontraktet brukar vi ju förbehålla relationen stat-medborgare. Jag brukar prata om förvaltningskontraktet och den, den är då mellan förvaltning och politiker. Det är en vertikal historia istället för horisontell då kan man ju kalla det för. Och den viktigaste normen, En av de viktigaste normerna i det kontraktet det är att man använder förvaltningen. Och det, vi har en lång tradition av att politiker och tjänstemän, eller myndigheter och politik pratar med varandra. Svensk förvaltning är inte van att bli sidoställd och tycker inte om det alls. Utan man känner sig misstänkliggjord, obehövd och man känner... Det finns, det finns yrkesetik där också. Det är ens yrkesetik att förse politiken och därigenom indirekt medborgarna, med sakligt underlag. Vi har dessutom grundlagsreglering om beredningstvång för regeringen. Riksdagen har ju uppmanat, beordrat exekutiven att höra med våra experter i förvaltningen som då ska, enligt RF 1.9, komma in med sina underlag på ett sakligt, opartiskt sätt. Den här traditionen är väldigt stark i Sverige, kanske starkare än i något annat land. Det där har normalt skötts med utredningar, remissförfaranden som, som de myndigheter jag pratar med känner sig helt utanför. De hinner inte svara på remisser, och svarar på remisser så, så händer ingenting. Det, det är som att det liksom inte spelar någon roll längre, de här, som många tycker då, ärvöriga institutionella ordningarna. Um, <hör> ja. Så det, så där, det är liksom ett kontraktsbrott till. Det finns ett kontraktsbrott i förvaltningskontraktet och det finns kontraktbrott i samhällskontraktet. Och då får man ju säga att det här är... Nu säger, jag får ibland också frågor om, om, om är, är vi är för alarmistiska. Då kan man ju konstatera att tilliten är fortfarande väldigt hög i de här, i de här relationerna. Det får man komma ihåg. Men, men jag, vi står så att säga, i början och vi måste titta på in... vad är det är för inriktning vi har. Jag ska inte säga att vi har en angiveristat än. <laughs> utan, men det är inriktningen som vi måste vara väldigt nogsamma på här. Så jag tycker inte att det är alarmistiskt. Utan här gäller att det att i tid värna de kontrakt vi har byggt upp. Och, och det, för de, de har tagit tid att bygga upp, men jag tror att de kan raseras ganska fort. Tack så mycket. Jag ser att du vill komma in, Petter. Jag skulle bara släppa in först Andreas Hornberg för att tänka utifrån kyrkans uppdrag och syn på samhälle, människa, etik. Hur ser ni på hur, det, hur samhället i stort skulle påverkas Ja, Jag kanske lyfter ett perspektiv som inte har lyfts så mycket. Jag, ska, jag behöver inte upprepa allt det goda som redan har sagts av olika personer. Men det är ju barnrättsperspektivet eller barnperspektivet överhuvudtaget. Att, att Det vi pratar om när vi pratar om en lag om informationsplikt, det är ju barn. Och, och det är våra barn. Om ett barn vistas i Sverige så är det vårt barn. Oavsett allt annat. Eh, och en lag om informationsplikt, det har vi hört där från professionerna, det kommer ju, Oavsett vad, vad lagen säger så kommer det i praktiken leda till att barn kommer inte kommer att gå i skola, Kommer inte uppsöka vård när de är sjuka eller deras familjer. <hör> och, och du sa i din inledning, Hanna, här, att in, utredaren ska ju beakta Europakommissionen och barnkommissionen som är svensk lag sedan flera år. Eh, hur man ska få till det i praktiken har jag svårt att se. Barnkommissionen som är svensk lag, krockar tycker jag, med eventuell lag om informationsplikt. För i praktiken kommer våra barn, apropå det du sa om allas lika behandling, kommer vi behandla våra barn olika i vårt land. Och är det verkligen det Sverige vi vill ha? Nej, det tycker inte jag. Tack! Petter Skogar, varsågod. Tack! Eh, nej men jag tänkte utveckla lite grann det här med samarbetet mellan civilsamhället och eh, offentliga och som Andreas var inne på. Och, och kanske och dra ut linjerna utifrån det jag hörde dig tala om, Göran. Och då, då tror jag att jag kan se utifrån vad du just nyss berättade för oss vad som finns i forskningen, så, så ser jag några liksom, liksom tendenser där. Och då tror jag det här med likabehandlingsprincipen som, ligger så, som är så grundmurat i alltså, men vi förväntar oss utav det offentliga och dess företrädare, tjänstemännen. Det är ju också någonting som ligger väldigt djupt rotat i civilsamhället, att man förväntar sig det som en självklarhet utifrån det offentliga. Eh, skulle det bli mindre utav detta och skulle det bli mindre utav ska jag säga, service eller samarbete om jag väljer att uttrycka mig på det sättet och en mer eh, polisiär framtoning tror jag uttryckte det, så tror jag att det, de där två delarna kommer ju förhindra väldigt mycket att samarbeten uppstår mellan det offentliga och civilsamhället. Eh, och Det är precis vad vi inte behöver. För att vi, vi har en rad olika samhällsutmaningar att ta oss an och där tror jag det precis handlar om mer samarbete. Både mellan det, liksom det ideella, det offentliga och också ofta näringslivet. Eh, och då, då, då skulle en sån här utveckling vara väldigt, väldigt olycklig, eh, tror jag. Eh, så att, ja, det, där, det, där, det, det väcker oro hos mig när, när, när du beskriver de här forskningslinjerna utifrån, utifrån vad vi har att ta oss an. Tack eh, Sara Svensson, jag ser att du vill komma in och jag tänkte också bara fråga dig om apropå det som Andreas Holmberg tog upp. Ser ni på Rädda Barnen att det överhuvudtaget är möjligt att införa en sån här anmälningsplikt utan att det skulle stå i strid med barnkonventionen? Mikrofonen. <laughs> Tack. Eh, som förslaget eh, formulerat i dagsläget, nej. Det, det kommer inte att gå att genomföra eh, i enlighet med att, att fortfarande följa och efterleva barnkonventionen. Eh, det är tydligt att anmälningsplikten inte går att eh, översätta i praktiken eh, utan, eh, utan att inskränka barns rättigheter på olika sätt. Och ni talar, alla har Jag instämmer i det som har sagts om likabehandling. I, I barnkonventionen så står, så är ju principen eh, om icke-diskriminering grundläggande. Eh, och det här skulle ju i praktiken riskera att, att diskriminera grupper av barn i Sverige. Det är också väldigt tydligt att, att barns rättigheter gäller alla barn som vistas här. Det är vårt ansvar att, det är god att se alla barns rättigheter och rätten till skola, rätten till vård och rätten till att få det skydd och stöd och trygghet när man behöver det gäller alla barn. Och det spelar liksom ingen roll vilken juridisk status man har eller vilka val som föräldrarna har gjort i livet. Det ska inte barnen påverkas av. Och och därför så kan vi inte se att det är förenligt eh, med barnkonventionen. Ehm, och, eh, precis som att det inte är förenligt med, med andra perspektiv. Ehm. Och Det är ju också tydligt att FNs barnrättskommitté, som ju granskar hur länder efterlever barnkonventionen, även Sverige, att de uppmanar alla stater som har ratificerat barnkonventionen att, att snabbt ta bort regler eller praxis som hindrar, hindrar barn som är migranter. Och Man uttrycker också särskilt barn som lever i papperslöshet. Då. Att man ska ta bort regler som hindrar dem från att skriva in sig vid skolor eller eh, alltså få ta del av rätten till, till utbildning. och att det också är väldigt viktigt att det är vattentäta skott mellan eh, eh, skolorna och utbildningsinrättningarna och migrationsmyndigheterna. Och, och Här skulle ju då Sverige riskera att gå i helt motsatt riktning eh, mot det som FNs barnrättskommitté har, har uppmanat eh, oss att göra. Eh, och Det är också tydligt att i, i allmänna kommentarer att Eh, barnrättskommitté säger att, att eh, det ska vara förbjudet för vården att lämna uppgifter till migrationsmyndigheter eftersom det begränsar eller om det inte gör rätten till hälsa för barn som är migranter. Så att man har satt fingret på det här och sett eh, de här riskerna ur ett barnrättsperspektiv. Och, eh, vi vill ju eh, verkligen inte att det ska bli verklighet så att de här riskerna inträffar i Sverige. Tack så mycket. Eh, det har börjat bli dags att avrunda den här panelen. Tiden springer ifrån oss, men jag tänkte höra om vi har några frågor från publiken. Kanske. Ja, det var en hand där borta. Varsågod. Hej. Oj. Eh, hej, jag heter Alice. Jag jobbar som skolkurator. och Jag är också en del av nätverket Ingen människa är illegal som jobbar med människor som lever i papperslöshet. Eh, och med, i takt med att eh, eh, fler människor hamnar i papperslöshet på grund av en eh, väldigt fientlig och... Eh, ja, men en väldigt fientlig migrationspolitik så har vi kommit i kontakt med väldigt mycket fler människor under de senaste månaderna. Men vi ser också att vi får väldigt mycket mindre och... Eh, färre bidrag, så jag vill vädja till alla i det här rummet att bli månadsgivare i vårt nätverk. och Jag vill även vädja alla eh, riksdagspolitiker och framförallt de politikerna som eh, sitter i regeringen att rösta emot det här förslaget helt när det kommer i september. Tack så mycket. Jag kommer stå med en swish också sen efter. Ni får jättegärna prata med oss. Okay. Det var ingen fråga där, tror jag. Är det någon annan fråga? Ja, Anna Troberg, varsågod. Jag vill haka tag i det som du sa, Göran, om att man hastar igenom förslag, remissrunder går inte till som det brukar och så vidare och att det är ett problem. och där kan jag understryka att Det är ett problem som vi ser även från fackligt håll. Och där har vi och tillsammans med våra vänner i Saco varit ute och pratat en hel del om det här. Det, det förstör ju möjligheterna att få in alla de här perspektiven som behöver fås in i frågor och all den kunskap och den erfarenhet som finns där ute. En stor och svår fråga. Vad kan vi göra för att få stopp på det mer än, att, mer än det vi gör nu med att lyfta det hela tiden? Liksom hur får vi ja-ha för det? För Där känner jag att den utvecklingen har gått ganska snabbt. Ehm, och att, ja, vad gör man? Tack. Ja, eh, ja utvecklingen eh, går fort. Men den, den började för ett tag sen. Den har inte börjat med den här regeringen. Och, jag skulle säga att det är två delar som förklarar i hög grad det här. Det ena är kontraktsparlamentarismen som vi pratar om. Alltså att det är osäkra majoritetsförhållanden i riksdagen som gör att regeringspartier måste samarbeta. Då, och då skriver man avtal. Det har ju Decemberöverenskommelsen och Nu kommer det här. då. Det här är ju mer specific, Det här är det längst gångna i det. Så man tvingas så att säga, bestämma saker på förhand. Eh, hur kommer man åt det? Ja, då pratar man med vissa statsvetare de, skulle, de kanske vill ha nya sätt att välja riksdagen på. så att vi får. Det finns ju en sån utgång. Då. Ett problem som har kommit till däremot med den här nya regeringen, det är det jag uppfattar att, till skillnad från de tidigare regeringen det är att den här regeringen litar inte på de här som normalt kommer in med remissvar. Det finns en minskad tillit. Man vill, man vill inte ha med dem. Extrem, det finns liksom extremtolkningar av det här, eller det som ligger längst ut eh, kring detta eh, menar ju på att det är helt enkelt så att man, man tillhör en, ett klägg, heter det nu för tiden, eh, eller man Ett eh, särintresse. Ja, den här eliten då. Det finns en elit eh, som inte vill folket väl. Och den där eliten, det är de som svarar på remiss bland annat, höga chefer i förvaltningen, domare, professorer, eh, journalister. Eh, och då, Det är precis de man inte vill prata med, för de, de kommer bara förstå saker som gynnar dem själva. Och, och Det är en komplikation då som har tillstött, tycker jag. Så att det, nu, nu finns det två förklaringar som båda är väldigt svårhanterliga. Det var inget... Det var inte så mycket tips till dig, där, men, men man kan... Man kan att, åtminstone ska man ju fortsätta göra att hålla den här frågan i liv, debatten. För det är väldigt... Vi ser väldigt liksom, stora förändringar som går väldigt fort med väldigt begränsat beslutsunderlag. Eh, tiden har egentligen runnit ut. Har du något väldigt kort du vill flika in där? Ja, jag, kan, jag skulle bara säga att Svenska kyrkan vi, vi har också noterat och är väldigt bekymrade över den här utvecklingen. som du har redogjort för, så fint för Sättet att utreda, farten, tempot, att inte lyssna på sakkunskapen och beprövad forskning. och så vidare. Men det, jag vill egentligen haka på till sist, det här med att vädja. Jag vill också vädja, jag, jag förutsätter att utredarna, att Anita Lindén och utredningssekreterarna... Jag vet inte om ni finns i rummet eller deltar på länk. eller tittar på detta sätt, Men här har vi ju hört massa klokheter sägas om varför detta inte är en bra idé. Och Vi röstar säkert på olika partier, vi är många här, och 200 hörde vi online. Samfällt säger vi att det här är ingen bra idé. Och Från Michelle hörde vi internationell utblick också, att erfarenheterna internationellt inte heller är goda. Det här är inte smart. Snälla, kom inte med ett förslag om en lag med informationsplikt. Det får bli slutorden. Tack så hemskt mycket! <laughs> Ja, då har det blivit dags för dagens sista panel, faktiskt. Och jag tänker så här... Medan de gör sig redo att komma upp här så kan ni passa på att sträcka på er lite. Jag tror att ni behöver det nu. Och kanske även ni som sitter framför skärmarna. ställer er upp lite medan jag välkomnar upp på scen. Muharrem Demirok, Centerpartiets partiledare. Välkommen upp. Då ska vi se, Amanda Lind, Miljöpartiets nyvalda kvinnliga språkrör, välkommen upp. Magnus Resare, riksdagsledamot från Moderaterna, välkommen. Och välkommen även Camilla Mårtensen, riksdagsledamot från Liberalerna. Ja. Och Då får ni gärna sätta er igen så ska vi sätta igång med den här panelen. Och Då vet jag att inte alla av er har haft möjlighet att vara här under hela den här långa förmiddagen men för de av er som har varit här lite till och från så skulle jag vilja be er att bara öppna med ett kort reflektera kring det som ni har hört idag och vad ni tar med er från det. Om Vi börjar med Magnus Resare, varsågod. Och du får slå på mikrofonen där bara. Aha, så. <här> Tack så jättemycket och jag vill börja med att be om ursäkt för att jag kommer att vara tvungen att lämna den här panelen om ungefär en kvart för att jag har en debatt i kammaren som jag kommer vara tvungen att springa till. Jag tycker det har varit en intressant förmiddag, lyssna på olika perspektiv från olika aktörer i samhället och jag hoppas att kunna ge våra perspektiv från Moderaterna varför vi arbetar med och kring den här lagstiftningen som i någon form kommer att säkerligen bli av men exakt hur det blir får vi återkomma och se. Tack! Camilla Mortensen, varsågod! Tack så mycket! Jag har haft förmånen att sitta här lite under förmiddagen och jag vill börja med att säga att jag också måste avvika. Jag har en taxi och ska iväg till Järva där diskussionen om arbetsmarknaden pågår för fullt. Jag har också tyckt att det var väldigt intressant att höra perspektiven. Sen är det ju inte för mig särskilt nya perspektiv. Ni har ju varit duktiga både på att uppvakta oss digitalt och fysiskt under lång tid. Men, men det är intressant att få det så här samlat. Så Det har varit en bra förmiddag. Mm. Tack. Um... Då så tänkte jag, Magnus Reza eftersom du ska iväg här så börjar jag då med att du får fortsätta lite och berätta för oss varför är det här förslaget om en anmälningsplikt viktigt för er? och ja, Varför ligger det på bordet helt enkelt? och hur ser du på några av de här oförutsedda och kanske också oönskade konsekvenserna som vi har hört beskrivas här under dagen exempelvis gällande kompetensförsörjningen och tilliten i samhället? Förlåt. jag kan börja med att snabbt redogöra för min bakgrund. Och innan jag satt här i riksdagen så jag arbetade jag på en advokatbyrå i Karlstad och jag jobbade mycket med asylrätt och jag, jag hjälpte många människor som kom hit så, som offentligt biträde. och eh, jag eh, såg många av de eh, historier och berättelser som människor kommer med till det här landet och eh, har en djup sympati för de som eh, kommer hit. Men eh, jag tror också på en reglerad invandring och att det är viktigt att den som får ett ja får ett ja och man verkligen får komma in i det här samhället och bli en del av det. Men vi måste också ha ett system där den som får ett nej får ett nej eh, och att man respekterar det. Och jag tror på en reglerad invandring. Så med det så kommer det att i Sverige måste börja samarbeta i högre utsträckning. Det är inte bra för ett barn att växa upp papperslöst i Sverige. Det är inte bra att växa upp i ett parallellsamhälle. Och Jag tror att vi ha, måste ha system där myndigheter vågar prata med varandra, där man ger information så att de barnen till exempel som nu tvingas leva papperslösa i ett skuggsamhälle i Sverige istället med sina familjer kommer tillbaka till sina länder där de har eh, stöd av släktnätverk och där de kan etablera sig och, och växa upp i det samhället. Det är inte bra att växa upp här ytterligare ett antal år och komma ännu längre ifrån det samhälle man förr eller senare kommer att eh, tvingas åka, återvända till ändå, för det är det som händer när man fått ett nej i Sverige, man kommer förr eller senare vara tvungen att åka hem. Och Då är det bättre att så snart som möjligt faktiskt göra det. Så Jag tror på en reglerad invandring och då är det här någonting som vi måste införa. Det här är ju ingenting som vi har gjort för länge sedan utan det är någonting som kommer nu till följd av att vi har haft en eh, invandringspolitik som inte har fungerat de senaste eh, årtiondena. Eh, det är tråkigt att vi har kommit hit men vi måste göra någonting åt det för att reglera det och då tror vi att myndigheter faktiskt börjar prata med varandra. Eh, så, eh, Ja, det, det är därför vi ser över det här nu. Och jag vill bara säga det, för nu har det diskuterats olika yrkeskategorier och vilka som ska omfattas av det här och inte. Jag säger inte att några ska omfattas av det eller att några inte kommer att omfattas av det. Det är därför vi utreder det här. Det är så vi gör i Sverige. Jag tycker det här seminariet och det ni arrangerade idag är jättebra. Egentligen hade jag hellre sett att det arrangerades efter att utredningen hade presenterats, när vi har ett färdigt förslag från en utredare att ta ställning till. Nu sitter vi bara och spekulerar vad som kanske kan komma fram i en utredning. Jag vet inte vad som kommer att stå i en utredning som kommer. Men jag tycker att det är en, en viktig eh, process i Sverige att man utreder lagförslag, eh, att låta en oberoende utredare komma fram till ska någon eventuellt undantas från det här. Jag tror säkert att det kan bli så, men jag har ingen aning. Så det är lite synd att vi arrangerar här innan eh, och sitter och slår på varandra här politiskt eh, istället för att eh, diskutera det som faktiskt kommer föreslås. Som en följdfråga bara. Jag tänker lite på det här med syftet med förslaget och det som också är mm. kopplat till den här nyligen inrättade gruppen av ministrar som ska syfta till att bekämpa just det här skuggsamhället som, som det brukar kallas. Jag tänker att Det finns ju en, del, en hel del utsagor här som jag hört idag som vittnar om att det finns stora risker för att det uttalade syftet inte uppnås, alltså att den effekten uteblir, att människor snarare söker sig ännu längre in i skuggorna om man så vill, att man, att man avstår från all typ av kontakt med det offentliga. Hur, hur ser du på det? Nej men så kan det ju bli, men det får vi väl se. Alltså vi, vi provar ju nu massa olika nya lagar för att komma till rätta med de problem vi har i Sverige. Det är inte positivt att vi har ett skuggsamhälle eller ett parallellsamhälle i Sverige. Jag tycker det är oerhört viktigt att man får sin sak prövad när man kommer till Sverige. Att man får se om man har rätt att få någon form av skydd som alternativt skyddsbehövande eller flyktingar eller vad det nu kan vara. Att, vi har, att man får en ordentlig, saklig prövning i, i, hos Migrationsverket. Jag har varit med på, på jag vet inte hur många sådana utredningar. Jag har varit med på jag vet inte hur många eh, förhandlingar i migrationsdomstolen där man verkligen prövar och ser om en människa kan få vara här. Men är det så att de som inte har rätt att vara i Sverige, de måste ju lämna landet. Och är det så att man går ner in i ett skuggsamhälle så är det framförallt för barnen fruktansvärd eh, liv och, och tvingas att tvingas leva i ett parallellsamhälle. Jag tycker inte det är någonting positivt alls. Och då kan man ju antingen säga Ja, men då ska vi ha någon total amnesti, och det är en fullt legitim åsikt. Om man vill som politiker och driva det. Men man kan inte å ena sidan säga att vi ska ha en reglerad invandring och å andra sidan säga att myndigheter ska inte samarbeta för att liksom verkställa det som Migrationsverket kommer fram till. Sen kanske vi ska undanta vissa yrkesgrupper från det här. jag kan tycka Det, säkert finns, det kommer säkert utredaren att komma fram till om det finns skäl för det. Men vi kan, liksom inte ha, vi, vi kan inte ha att myndigheter inte samverkar i det här landet. Vi har ju till exempel idag eh, massor massa eh, former av inform, informationsplikt där myndigheter tvingas prata med varandra fast det till viss del kan uppfattas som oetiskt. Jag är diabetiker, min läkare är tvungen att höra av sig till Transportstyrelsen med en gång om jag inte borde ha körkort. Vi har eh, lärare som ska anmälas med en gång om man misstänker att det finns eh, ett barn som blir misshandlat av sina föräldrar eller andra skäl för orosamälan. Det är ingen som tycker det är någonting kontroversiellt. Däremot ska man gå så långt som man ska hålla på med det här med, med, med att bedöma om personer papperslösa. Det kanske är svårt för den enskilda läraren och då kanske det undantas. Inte vet jag, det låter vi utredningen titta på. Men jag tror ändå att alltså, skälet till varför vi gör det här och tittar på det här det är för att myndigheter måste börja prata med varandra i Sverige för att få ordning på den situationen som vi har, som är orsakad av tidigare regeringar. Och det är ingen positiv situation just nu i Sverige. Vill man prata om som sagt amnestier eller få människor ur utanförskap på andra sätt, då kan man gör det, det kan man förklara för väljarna. Men att ge sig på det här förslaget innan det ens är färdig till rätt. jag tycker det är lite synd. Det hade varit bättre att vi satt och diskuterade det här när utredningen presenterades. Tack! Amanda Lind, Miljöpartiet har ju varit öppna med sitt motstånd mot det här förslaget. Tänkte om du skulle vilja berätta lite mer om vad kärnan i ert motstånd består av? Ja, men... Jag har också lyssnat lite grann på förmiddagens samtal. och Kärnan i vårt motstånd ligger mycket i det som har kommit fram. Alla de vittnesmål som finns från professionen om vad det här skulle innebära, både för de yrkesgrupper som hamnar i den här situationen av att behöva ange eller anmäla enskilda individer och barn. Vad det skapar för samhälle ytterst och också konsekvenser för de enskilda, till exempel barn. Att vi riskerar att få ett skuggsamhälle som faktiskt blir än mörkare. Att det här förslaget inte kommer att uppnå syftet att motverka baksidorna av skuggsamhället och människor som lever i utsatthet, för det är det ju många som gör och från många olika håll. Utan att det här snarare riskerar att vi får barn som inte släpps till skolan av sina föräldrar av rädsla att bli anmälda eller att man inte söker sjukvård. Och Det här är ju faktiskt sånt som vi har kommit överens om i internationella konventioner, skrivit upp på att vi, att vi ska ge alla barn som lever i Sverige, oavsett om man är, är papperslös eller inte. Och Sen talar ju man här nu om, om, om myndigheter som ett sätt att liksom avpersonifiera den här frågan, men det det faktiskt handlar om är ju enskilda lärare, läkare, sjuksköterskor, psykologer som som på något sätt med det här förslaget skulle, skulle bli vakthundar och bedriva en slags polisiär verksamhet. Och Det vill vi ju inte se. Och Hade man liksom velat ta de här frågorna på allvar, då hade man ju ringat in utredningen på det sättet innan man satte igång den. faktiskt Det är ju väldigt vida direktiv där man inte har tagit in de här, den här problematiken. Så att vi står ju fast vid, vid vår... Det här, vi tycker inte det här ska införas. helt enkelt. Vi tycker att, att det här är ett förslag. En angiverilag hör helt enkelt inte hemma i ett demokratiskt samhälle. Tack så mycket. Camilla Mortensen, Liberalerna beslutade ju på ert landsmöte i höstas att de som arbetar i skolan och vården måste undantas från en anmälningsplikt. Eh, även delar av socialtjänstens arbete skulle undantas, eh, beslutade ni. Och jag undrar därför lite hur Liberalerna kommer att agera om det så att ni inte får gehör för den här eh, linjen, utan med undantag. Eh, hur ställer ni er då? Tack. Jag vill minnas att det även diskuterades bibliotekarier på det mötet, men nu blir jag osäker. Eh, alltså det är ju, frågan är ju för tidigt ställd. Vi vet ju inte hur utredningen kommer att se ut. Vi vet inte hur förslaget kommer att se ut. Vi har inte varit ute på någon remissrunda. Nu. Men som alltid, och jag gissar att din fråga är att är det här ett kabinettsfråga för Liberalerna att de kommer att spräcka det här samarbetet så, så är det ju alldeles för tidigt ställt också, för vi vet ju inte vad förslaget utmynnar i. Men som alltid så tar vi ju tillbaka det och diskuterar det i vår riksdagsgrupp och vi med våra företrädare. Liberalerna, för oss var det ju väldigt viktigt att få in skrivningarna kring undantag och barnkonventionen. Och där har vi ju från början framför allt drivit lärarperspektivet, eller skolperspektivet. Och vi ser inte heller att det är förenligt med barnkonventionen. så tänker jag att jag vill ändå notera att det finns ytterligare partier i regeringssamarbetet som har lyft undantag. Och Det är också så att före 2013 så fanns det ju något liknande den informationsplikten som man idag talar om. Och Då får vi också se vad erfarenheterna var för den, och vad det innebar. Jag tänker då på det som vi hörde här tidigare i morse. till exempel från professionerna så fanns det en stor enighet i synen på att undantag inte var en, en linje som man stöttar. Man tror många skadliga konsekvenser kommer att även med eventuella undantag. Och Det var också någonting som vi fick höra här i panelen nyligen till exempel vad gäller tilliten, samhällskontraktet och så vidare. Så De här oönskade eller oförutsedda negativa konsekvenserna som kanske skulle komma även med undantag, vad, vad, hur tänker du om, kring det? Men jag kan se att det är rimligt att till exempel Skatteverket vet vem som befinner sig i Sverige. Jag kan se att det finns myndigheter. Vi har ett uppdrag att se vem som befinner sig i Sverige och hur man kan hantera och faktiskt ta hand om dem. Har man fått ett utvisningsbeslut, så måste man lämna landet för att lämna plats för dem som har skyddsbehov att komma in. Så jag kan säga en rimlighet att vi faktiskt får en lag på plats. Däremot så ser jag att det är jätteviktigt med undantag när det då stör olika professioner. Men jag kan säga att det finns en vits i att vissa myndigheter faktiskt har den här informationsutbytet och informationsplikten till varandra. Tack. Mohamed Demirock, då hade jag tänkt vända mig till dig och ställa ungefär samma fråga som jag ställde till Amanda Lind. Centerpartiet är ju också tydliga med sitt motstånd mot den här frågan så jag ville be även dig att beskriva lite vad det är som utgör era argument mot Vi pratar ibland om reglerad invandring som att det skulle finnas ett för eller emot det. Jag tror att vi alla ser en vits i att det faktiskt finns en reglerad invandring till Sverige och att vi har en rättssäker process kopplat till det där. Det vi pratar om nu, anmälningsplikten eller angiverilagarna som, som det går under benämningar, är någonting helt annat. Det går bortom det vi pratar om reglerad invandring. Ingen av oss här inne önskar se ett skuggsamhälle överhuvudtaget. Men det som vi ser i det förslaget, som eh, den utredningen som eh, eh, ligger till grund för den diskussionen vi har och det som, eh, det som är utredningsuppdraget, det går ju långt utöver all typ av anständighet och det som, är, eh, som vi har lyft som rättssäkra principer. För tittar man på förslaget eh, som eller det, det den utredningsuppdraget som jag så har man ju skärpt till det. Det fanns ett utskottsinitiativ som lades 2022 från Moderaterna, där det fanns ändå en bred samsyn kopplat till det här att undanta eh, grupper, självklara grupper i det här. Men med regeringen så valde man ju att lägga till de här grupperna. Man tog bort, ingen yrkesgrupp är nu undantagen. Det som vi inte pratar så mycket om och det som jag tycker flyger lite under radarn, det är att man också utreder ett straffansvar för de som inte anmäler. Det vill säga en lärare som inte anmäler en, ett barn som är här papperslöst kommer att vara straffansvarig om den här utredningen går igenom. Det är det som är så oerhört läskigt i, i det här ansvaret. Man ska inte bara lägga ett åtagande på lärarens, eller sjuksköterskans eller läkarens axlar. Man ska också komma med en tydlig piska bakom det, ett straffansvar för den enskilda. Gör du inte det, om du inte anmäler den här sjuka som har sökt sig till sjukhuset, om du inte anmäler det här barnet, då riskerar du att få ett straffansvar. Och jag tror att det skulle kunna vara så enkelt att vi faktiskt kommer överens om att det här är inte det Sverige vi vill se, det är inte det Sverige vi vill ha, och undanta det redan i utredningsuppdraget. Men nu har man aktivt valt att lägga med det här i utredningsuppdraget. Och Vi har argument som att i Sverige så utreder vi saker. Ja, det gör vi. Och jag är stolt över det svenska utredningsväsendet. Men ett utredningsuppdrag är ju också en politisk vilja. Vad är det man vill att man ska titta särskilt på? Hade jag fått vara med och bestämma så hade, här, så hade de här yrkeskategorierna som vi nu pratar om, lärare, sjukvårdspersonal, inte funnits med i det utredningsuppdraget. Det hade varit ganska tydligt, därför att i min och Centerpartiets värld så är det ganska enkelt. Den anständigheten som vi står inkluderar lärarnas yrkesseder och sjukvårdspersonalens yrkesseder. De behöver inte ens känna oro för att den här, att den här utredningen ska landa i att de måste ange sina elever i skolan. Tack. Eh, hur, hur ska jag tolka dig då när det gäller synen på undantag? Du nämner här att de inte borde ingå från början i direktiven men hur tänker du kring om det skulle bli ett undantag för dem, hur ställer sig Centerpartiet då? Ja, men det är klart att allting som undantar de här personerna i, i ett förslag är ju jättebra. Men jag tycker att hela diskussionen vi för, huruvida de ska eh, känna oro nu, är eh, oanständig. Jag tycker inte man som lärare överhuvudtaget ska behöva gå och fundera på det. Man har inte valt att utbilda sig vid universitetet och bli lärare, gått fem år i skolan för att eh, nu behöva känna oro för om man ska behöva anmäla sina elever. Och Då kommer vi in i den diskussionen. Som vi också är inne på, vad blir det för resultat om det skulle landa i att lärare ska inkluderas? Jag ser ju framför mig att föräldrar kommer att hålla sina barn hemma. Barn kommer inte att söka sig till skolan. Sjuka kommer inte att söka sig till sjukvården av den enkla anledningen att man riskerar då att bli anmäld. Jag ser många problem med utredningen som rigger. Framförallt så ser jag problem med att det som Göran tidigare lyfte här, visst var Göran? Förlåt, jag kom ganska sent. ...att man faktiskt medvetet nu från regeringens sida i flera fall frångår den expertisen som finns. Det spelar ingen roll om det är justitiekanslern eller om det är Lagrådet så har man visat att den, man har redan bestämt sig för vad det är man vill ha för resultat. Man har redan bestämt sig för vad det är man vill få ut och vad man vill genomföra. Allt det däremellan är bara ett skådespel. Och är rädd för att vi återigen kommer få se en utredning där förslaget säger en sak men vi vet alla vem det är som får slutordet i, i sådana här saker och där har man redan bestämt sig vad man vill få igenom. Och då kommer vi se allt färre undantag och vi kommer se en, eh, en anmälningsplikt som kommer att bli obekväm för oerhört många och leda till ett Sverige som jag inte känner mig bekväm med. Tack. Amanda Lind. Mm. Först vill jag säga att jag tycker det är väldigt bra att det här seminariet ordnas. Det är ju faktiskt så att den här utredningen pågår nu och det är ju helt avgörande att de här synpunkterna kommer fram, att de här perspektiven kommer fram och inkluderas i utredningens arbete. För det är ju precis som har sagts att direktiven är framtagna av partier. Eh, må hända att Liberalerna har, har en, ett perspektiv man har velat få med, men faktum är ju att, att det här är ju förhandlat med, med Sverigedemokraterna som ju har en helt annan syn på, eh, på detta. Och eh, självklart måste de här perspektiven komma in under utredningens gång. När det väl finns en utredning plats på bordet, då är det vet vi, svårt att förändra och vi vet också att den här regeringen inte är särskilt lyhörd för remiss, eh, svar. Och Det handlar ju för, om att man har bestämt sig redan i Tidöavtalet att vissa saker ska genomföras. Det gäller ju folkbildning, public service, andra processer där det inte spelar någon roll vilka sakargument som kommer fram utan man har en, ett avtal som ska följas till varje pris. Från, från Miljöpartiets sida så tycker jag att det är liksom viktigt att poängtera, nu har vi pratat mycket om sjukvården, vi har pratat om, om lärare och det är såklart helt liksom avgörande att, att inte landa någon slags anmälningsplikt på dessa yrkesgrupper. Det vore oerhört skadligt. Men vår syn är att inga offentliga anställda bör åläggas en sån här, eller ska åläggas en sån här anmälningsplikt. För det gör någonting med vårt samhälle. Biblioteken vet jag har varit uppe i dag. Det har också diskuterats tidigare. Att det är en överväldigande majoritet av bibliotekarier som är emot det här förslaget. för att Biblioteken är en offentlig verksamhet, men det är en öppen, demokratisk verksamhet. Och det, eh, man vill kunna möta människorna i deras behov av litteratur, av bildning av samhällsinformation. och samhällsinformation. Det är ju det, som det offentliga Sverige har möjlighet att ge. och det är ju Den tilliten som vi menar också kan motverka ett skuggsamhälle. Självklart, som Muharrem Demirok säger, är det ingen här som vill ha ett skuggsamhälle. Men vi menar att det är andra sätt vi ska bekämpa det på. Och inte genom någon form av personlig anmälningsplikt, en givrilag som snarare sår klyftor mellan människor och förstärker detta skuggsamhälle. Tack! Camilla Mortensen, jag skulle vilja be dig att replikera lite på dels frågan här om, som lyftes tidigare med hur Förlåt, nu tar jag på deras tråden. Vi tar istället det som Amanda Lind tog upp här på slutet. Eh, och även, jo, jag kunde komma tillbaka. Sanktioner, eventuella sanktioner och påföljder. Eh, och även om det finns andra sätt alltså att bekämpa skuggsamhället på. Det finns väldigt många sätt att bekämpa skuggsamhället på. Jag upplever att den här regeringen verkligen vänder på alla stenar. Vad vi brukar ha sagt under många år. Och det här är ju bara en liten del och det är inte ens säkert att den är den som är... Det har ju visats idag att man har och hur effektivt det här är. Ett sätt är ju att se till att våra gränskontroller fungerar på ett bättre sätt än vad de har gjort hittills. Att vi har arbetskraftsinvandring och arbetslivskriminalitet som vi kan stoppa på ett helt annat sätt än vad vi gör idag. Så att absolut finns det andra sätt att mota skuggsamhället. När det gäller sanktioner så stämmer det att det är inskrivet i de tilläggsdirektiven som gavs. Och jag tänker att vi måste se vad utredarna säger. Varken jag eller Liberalerna tror att det är en bra väg att gå. Tack. Då skulle jag vilja fråga Mohamed Demirok. Om det skulle vara så att ni kommer till makten efter nästa val hur skulle ni då ställa er om en anmälningsplikt har hunnit bli verklighet? Är det något ni skulle jobba aktivt för att riva upp i ett sådant läge? Så som den här, det här utredningsuppdraget är lagt så är det ingenting jag känner att jag kommer att kunna stå bakom vid vet regeringsskifte. Absolut inte. Det är jättesvårt att se vilket typ av, vilken typ av samhälle man bygger upp med det här. Eller det är ganska lätt att se vilken typ av samhälle man bygger upp men det är väldigt svårt att se hur jag ska kunna stå upp för det. Men vi behöver ju också ha den diskussionen. Jag, jag tror att det finns gånger då man faktiskt behöver ha eh, gränsöverskridande samarbete mellan myndigheter. Det är faktiskt många gånger det också kan vara riktigt, riktigt bra. Jag kommer från kommunpolitiken innan jag var i det här och jag ser vilken otrolig eh, möjlighet det finns när man samverkar. Men det är en skillnad på att samverka och det är en väldigt stor skillnad att lägga ett eh, åtagande på alla offentliga anställda om att man måste anmäla. Det är en väldig skillnad på att säga att det här ingår i dina eh, liksom arbetsuppgifter som polis att hitta, det som, eh, att hitta de som eh, bryter mot lagen och att lägga det på lärare, sjuksköterskor, undersköterskor, läkare, bibliotekarier och säga att ni ska hitta dem. Gör ni inte det, så kommer ni få böter. Det är en otrolig skillnad i det. Det går mot ett samhälle som inte bara bekämpar skuggsamhället utan som faktiskt i det här bekämpar barn, sjuka. Det är det som kommer att bli resultatet. Ett barn som söker sig till skolan det kan ju vara den enda platsen där man får ett litet andrum. Där man får känna att man är just ett barn. Att man är som precis alla andra. Man bär inte ett ansvar för de valen som ens föräldrar har gjort. Vi kan ha massa diskussioner om huruvida eh, vi ska ha mer generösa eller mindre generösa eh, migrationslagar. Men faktum kvarstår att barnet bär inte ansvar för föräldrarnas eh, beslut och kan inte därför heller straffas. Det blir otroligt eh, svårt. Och Att man ska jaga barn för att komma åt ens föräldrar, det gör något med Det brister i ens hjärta bara att uttala orden. Att sjuka som söker sig till sjukvården ska behöva vara rädda för att de ska bli utkastade för att de söker sig till sjukvården. Det gör någonting med oss som människor. Och Där kan man ju också diskutera vad det är för vad vi kommer att få se för utredningsförslag och hur vi kommer att hantera det sen efteråt. När jag lyssnar på Liberalerna och många andra också från både Moderater och Kristdemokrater så hör jag att man vill inte egentligen ha det så här brett. Men ändå så har man lagt det tilläggsdirektivet som man har gjort. Men om jag ändå lyssnar på dem och försöker vara positiv i det så verkar det finnas en ganska stor majoritet för att göra någonting annat, någonting mer humant, öppet och tolerant för Sverige. Men när det kommer till kritan så vet vi ju vem det är som håller i styråran i Tidöavtalet och vad det kommer att bli. Och Det är det som också gör så ont. att Trots våra likheter så kommer det sluta att Sverigedemokraterna kommer att få sin vilja igenom. Och då är det inte expertisernas råd som kommer att eh, vara vägledande utan det är en helt annan syn på vilket Sverige vi vill ha som kommer att få styra. Och Det tycker jag är oerhört beklagligt och det är otroligt olyckligt för inte bara för oss som sitter i den här församlingen utan för Sverige. Jag tänkte höra med dig Amanda Lind också lite samma fråga som jag ställde till Muharrem om ni skulle få regeringsmakten efter nästa val. Lite med tanke på att Socialdemokraterna när de satt under en kort tid där ensamma i regeringsställningen. så var det de som la fram det ursprungliga direktivet till den här återvändande eller utredningen om starkt återvändande verksamhet där det också fanns lydelser som inte var lika omfattande som i det tilläggsdirektiv som senare lades av den nuvarande regeringen men ändå som gick lite åt det här hållet. Så jag tänker om ni exempelvis skulle samarbeta med dem i kommande regeringssamarbete och vad du tänker kring vilken position ni skulle ha visar vi att riva upp det här eller inte om det redan var verklighet. Mm. Ja, men det är väldigt uppenbart vad vår position är, vad vi tycker om detta. Och det är klart att vi skulle gå in, om den här lagen finns på plats och dessutom med, med de ingredienser som utredningsdirektivet skvallrar om. Självklart vill vi inte ha den lagen. Eh, men vårt mål nu, och det tycker jag är, det, det, är ju, det är ju att försöka stoppa det här. Att få fram alla baksidor av det här, både när det gäller de grupper som är så centrala för att barn ska få den utbildning och det, livs, det, det, det liv de har rätt till även om de lever som papperslösa eller i det skuggsamhället som vi på olika sätt vill bekämpa. Men också att alla offentliga anställda nu riskerar att drabbas av den här Eller att man har den här anmälningsplikten som någonting som hänger över en. Det här är något vi vill sätta stopp för. Och kommer att försöka jobba för så mycket som möjligt. Och det, är ju, jag vill ändå understryka det det har ju hela förmiddagen visat, det är massiva motstånd som finns. Och det handlar ju om att, att det här är, ni som sitter här i salen och som har engagerat i den här frågan, det är ju personer som, och yrkesgrupper som jobbar med de här människorna. Det är liksom ingen idé som, som, som finns någonstans i luften utan det är för att man ser att det här är människor i utsatthet som behöver samhällets, samhällets insatser och att man ser att skuggsamhället riskerar att förvärras med den här typen av, av lagstiftning. Tack! Då tänker jag att vi ska öppna upp för frågor från publiken. Camilla Mårtensen måste tyvärr avvika nu. Tack så mycket för din medverkan! Ja, då ska vi se. Göran Arius varsågod! Tack så mycket! Och jag skulle egentligen bara vilja varna för att öppna för en sån här lagstiftning med undantag. Det ni har nämnt är uppenbart när det gäller lärare, sjukvårdspersonal, socialtjänst och så vidare. Men hur ska man kunna identifiera alla de som behöver undantas? Jag slog mig bara när vi sitter i detta hus. Riksdagens tjänstemän som tar emot ungdomsgrupper som är här och tittar på det. Ska de också omfattas av det här? Är det inte bättre att vända på kuttingen? Lägg bort hela den här lagen istället. Sen kan man titta på vad behövs det göras, som du är inne på Murre? Behövs det ökade eh, samarbeten mellan myndigheter? Ja, men se till att det sker då istället för att göra undantag istället. Jag tycker det är en farlig väg att gå. Eh, hade vi en fråga här på första raden? Hörs du nu? Ingrid Eckerman, pensionerad läkare och grundare av nätverket Stoppa utvisningarna till Afghanistan. Det är några frågor som skulle ha lyfts här, men nu är det bara ni två kvar och det, som det inte har pratats om alls. Det är man säger, offentliga anställda. Och Då ingår det också städarna och det ingår skolbussförarna kanske. Alltså det är som du sa, många yrkeskategorier, var drar man gränsen där? Och däremot så ingår det då inte privatanställda på Sankt Görans sjukhus eller på vårdcentralen eller i friskolorna. Hur tänker man där? Ska man dela upp de arbetande alltså i två olika grupper? Här. Ska alla, alla syrror som inte vill anmäla sina patienter gå över till privatvård? Och, och inga är offentliganställda. Är det en bra idé? Ja, punkt slut. Tack. Kanske mer av en kommentar än en fråga. Men vill ni komma in där kort? Ja, men jag tycker det är en viktig poäng, och det kom inte fram med det just att det finns så stora skillnader. Ni eh, har satt med mig in väldigt mycket i det som handlar just om skolan. Och just där det här att eh, friskolorna omfattas inte av den här utredningen, och hur blir det då? Ska vissa skolor omfattas av det här regelverket medan andra inte? Det finns så många hål i den. Och jag vill också hålla med er att den här eh, utredningen borde aldrig ha sett dagens ljus. Men nu står vi där vi står. Den här regeringen kommer att driva igenom det. Jag kan önska mig en helt annan verklighet. Det har jag gjort sedan 2022 valet. Men det blev så som det blev och nu styr de. Och de kommer att driva igenom en lagstiftning lik det här, det vet vi. Därför att de har bestämt sig. Det ingår i deras avtal. De kommer inte hålla... Det vi kan göra är att kämpa så mycket som möjligt att det inte ska bli verklighet. Att lyfta allt där. Men vi har också sett att det finns ett kunskapsförakt och ett faktaförakt bland de som representerar. Man kommer inte att lyssna. Då kan vi väl liksom hålla, eh, hålla fanan högt och säga att vi river upp det. Vi ser till att ta bort det här. Ska vi komma åt eh, skuggsamhället så finns det så många andra sätt att göra det. Samverkan mellan myndigheter det kan funka otroligt bra. Men då behöver man inte jobba med den här breda paletten som man har lagt fram eh, där syftet är någonting helt annat. Och vi vet alla att det är någonting annat. Det är inte, det är inte bara att komma åt skuggsamhället utan det är en bredare palett. Att också ingjuta rädsla hos väldigt, väldigt många. Du ska känna dig osäker i din tillvaro. Du ska helst inte söka dig hit överhuvudtaget. Det är det man vill signalera med den här typen av saker. Man drar det åt ett Sverige som jag känner mig längre och längre bort ifrån. Jag känner inte igen mig i det Sverige som vi håller på. Lägg allting det som, nu vi, håller på, som vi nu ser, det är så mycket. Varenda enskild utredning kanske inte får larmklockorna att ringa men när du lägger ett raster över allt det som är presenterat, så ser vi någonting annat. Det är, oavsett om det handlar om arbetskraftsinvandring, anmälningsplikt eller visitationszoner, så ser man ett tydligt mönster. Och det är det mönstret som skrämmer mig allra, allra mest. Amanda Lind, varsågod, lite kort. Ja, men kort jag tycker Muharrem också sa det väldigt väl. Eh, detta. Nej, men jag vill kommentera det som sas om det, att det gäller bara offentliga anställda. Det här är ju eh, naturligtvis en, eh, ett av de väldigt många problemen med, med det här förslaget. Och Det är klart att man kan ju fundera och spekulera vad som ligger i farans riktning där om det är att ställa krav på även de andra verksamheterna, privata verksamheter, föreningsliv och som får ta emot statligt stöd, om det här kommer att komma in som olika typer av krav och kriterier framåt. Så här, jag har bara varningens flagg här för, för att det här kan ta vägen någonstans som, på, på ett sätt, och få de konsekvenserna som vi inte alls vill, vill se. Um, nej, men Återigen, vi måste göra vad vi kan för att, för att stoppa det här förslaget helt enkelt. Och, um, det det här kommer att leda till är ju både en enorm utsatthet för barn och vuxna som inte får det stöd de behöver, som inte ges möjlighet att komma in i samhället genom den vägledning som olika samhällsaktörer kan ge dem. Det skapar en yrkesetisk stress hos många grupper kommer att göra det och vi eroderar tilliten i samhället. så Det är dåligt på så många sätt. Jag vill också rikta ett tack till er som har arrangerat seminariet och som har varit här idag och bidragit med kunskap. Um... Ja, tiden börjar rinna ut. Uh, vi ska se här. Uh, um, hmm, jag har två frågor kvar. Uh, är det en kort fråga? Så Varsågod, Göran. <laughs> ja, det, det kanske mest en kommentar, men jag tycker att den, det är svårt att inte liksom komma med en kommentar kring... Uh, han gick ju nu tyvärr, uh, Resare. Men om ni hörde, han sa ju två saker som var centrala. Alltså det ena var att vi inte borde sitta här och spekulera, sa han. Det här seminariet borde inte äga rum. Det är bättre att vi ses efter. Och det faller ju helt in i den här hela bilden att man inte har kunskap, perspektiv och andra sätt att se. Och vet ju alla som har studerat lagstiftningsprocesser att ju längre fram vi kommer i det, desto svårare blir det att komma alternativa vägar. Det är, ju nästan, det är djupt problematiskt detta uttalande. Det andra är ju att vi måste få myndigheterna att samarbeta bättre. och Slutledningen var att det måste vara en allmänhetsplikt Som att det vore den enda åtgärden för att få myndigheter att samarbeta. Vi har ju suttit här och lyssnat på hur Nederländerna har löst det här eh, utan allmänhetsplikt med ökat samarbete. Alltså det, det, är ju, ja det är väldigt stängt helt enkelt. Tack! Haroun, jag vill gärna ge dig chansen att ja. också ställa en fråga. Varsågod! Tack så mycket! Eh, eh. Nej, men jag tänker på att finns det ett risk eh, till exempel för lärare och läkare och eh, andra tjänstemän som är, eh, jobbar och eh, för deras hälsa att de kan ta självmord på grund av konsekvenserna av anmälningsplikten? Det var en svår fråga. Någon av er som vill ta den? Amanda, ja, det är omöjligt att svara på. såklart Men just den här pressen som väldigt många fackförbund beskriver är ju ingenting vi vill se. och jag tänker att Det att redan nu är en pressad situation inom de här offentliga verksamheterna. Så liksom, att undvika den här typen av, av ytterligare börda, det är, klart det är viktigt. Tack så hemskt mycket. Vi har tyvärr inte tid för fler frågor nu. så Jag vill tacka så varmt till er först, för att ni har varit med här idag och Jag vill också tacka publiken så varmt för att ni har hängt med och hängt i hela dagen, även ni som har tittat online. Eh, jätteroligt. Varmt tack för att ni kom. Det här seminariet har ju spelats in och kommer att, vi kommer publicera länkar på våra hemsidor, vi som har arrangerat det här, så att man kan se och sprida det i efterhand. Eh, jag vill uppmana alla till att fortsätta det här samtalet även när vi går härifrån. För den här debatten fortsätter och förslaget är inte lagt än så det finns tid att föra de här viktiga debatterna och komma med inspel, fakta kring vad det här skulle innebära. Så låt oss fortsätta debatten. Jag vill också kort säga praktiskt att det är nu viktigt att alla då tar rygg på våra riksdagsledamöter som är kvar här Så kommer slussa ut alla. Så vill man småprata får man jättegärna göra det utanför byggnaden så att vi kan komma ut i ett lite snabbare flöde här. Och ja, med de orden så tack för idag och jag önskar er alla en riktigt fin sommar.